Ja, då är vi igång i alla fall. Fantastiskt. Mm. Ja, det händer ju lite. <laughs> ja. ja, det får man säga. Alltså, det är nog Oda. helt otroligt. Alltså. Mm. Det är ingen överdrift. Nej, nej, det gör det inte. Alltså, när Magnus Ranstorp och... ja, Jag vet inte. Det. Joe Biden nomineras till Serafimerna. Ja. <laughs> det, det, jag såg precis uh, Jim Jordan också. Ja, Han det förhöret med Hur, uh, Robert Hure. Jag det är bortom busk det här Ja, det handlar om optik tror jag. Tror inte du det? Det handlar om optik. Inte så jävla mycket annat. Nej nej, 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 nej. Det är ju inte så jävla mycket annat faktiskt. Ja, det... helt otroligt alltså. Ja, makalös tid. Kan man måste... säga. Ja, jag har aldrig upplevt det. det små. Nej, ja. <laughs> inte. Det är inte ens nära alltså. Det är den 13 i tredje. 2024, så alltså den 13 mars 2024 mm. Och eh, ja, det är den här piglördagstillställningen alltså. Mm. Ja, vad fan ska man säga liksom? Det, det, det man så. kan säga att det är Det kan man säga, det kan man säga. Ja, och vi kan säga tack. Det kan vi verkligen säga för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och mm. det som Conny han säga innan det var att han var på en liten exkursion. Och ja, jag ska förhärliga mig själv lite. Det är ju inte så liksom riktigt heller. Men för, för ja, han uttryckte sig så här att han är så jävla tacksam för alla som jag eller vi har lyckats värva ihop till det här folkbildningsprojektet. Och med det sagt så är han på något vis lättad då för att han inte själv behöver ta alla de diskussionerna som tycks uppstå på X eller Twitter. Mm. Och, och det kan man väl ha en viss sympati för. för mm. alltså Motståndet är massivt helt enkelt. Det, men, det jag, det jag, ja, men det tror jag många har upptäckt. liksom sådär, tror jag. Mm. ja det ja, men det är, det är ju liksom som många börjar liksom tycka att det är bara å, å liksom, ja, det är bara att skratta och gå vidare. Liksom. Ja, för faktum är ju nu att alltså en mm. sak man noterar också när man är ute X, och tittar det, det finns ju inte tillstymmelse till argument när de kommer. Det är ju liksom det är båda ryssarna mördar barn äter och äter Ja, precis. Alltså, de är onda människor alltså. Ja, ja, ja. De är knappt ja. människor Medan... troligtvis. Medan vi är då Guds gåva till mänskligheten. Men det, jag tror det börjar gå upp för folk att det inte riktigt så fallet är alltså. Jag tror det börjar klarna. Och det är utomlands. Ja, jag tror det faktiskt. Och nu kopplas ju alltihop till en enda stor symfoni här alltså. Det är fantastiskt att se och ni är fantastiska och ni ska ha det största och tack för igår Så vi och Patreon. För att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänst. Otroligt att se faktiskt det här. Det måste jag ju. Mm, att det är den förändring vi vill ha i samhället som du brukar ja. säga. Det är och... så jävla bra. Ja det är ju det som är så jävla bra och det här med egentligen är det ju inte så svårt. Det handlar om antingen det är för samhället långsiktigt hållbara eller den enskilda nyttans maximering. Ja. Ja, men det kan man ju, man kan ju säga att det är ju liksom egentligen samma sak, men det beror bara på förståelsen liksom. Ja. E Ja, efter mig Sundafloden är det många som täcker fortfarande. Mm. Mm. och Det är fan inte så där helt lyckat alltså. Nej, nej det är inte charme, nej. Nej. och vi, Jag vet när jag tänkte börja med den här Louise Brown då. Hon dök ju upp för rätt så länge sedan då. Hon är då korruptionsexpert då. Och, och mm. Vi har ju antytt försiktigt, för det har vi ju och det har vi ju gjort om väldigt många saker och Joe Biden framstår som mer och mer glasklar i förhållande till med det här Robert Hur, histor hur historien då va. <laughs> när, när, när Hur Eh, ja, han, sig, han hoppar av, sätter sig i senats och kongressförhör eh, under ed och talar om hur eländigt det här är. Då, liksom. ja, och, och, och Joe Biden är alltså inte ens åtalad för det här. Och Joe, och Donald Trump han är åtalad för bråkdelen. Och det är ju liksom en fråga om optik det här, att människor ska se att det här är ett tudelat eller delat binärt rättssystem. Antingen är man med den djupa staten och då går det på ett sätt och, eller så är man inte med den djupa staten och då går det på ett annat. Men, men saken med det här systemet är ju det att eh, det ruttnar från huvudet också. Annars skulle det aldrig fungera på någon långsiktighet. Någon det var ju ruttet i huvudet från början. Det var skapat så ja. Mm. Mm. Som vi tog upp förra gången det här med västfaliska freden, nationalstaternas bildande. Stockholmsbyråkratins införande, uppföljningen med banksystemet och så vidare. Och sen gled den där ner i, ja, i myllan helt enkelt. I, inte bara i, i, i vägarna och tapeterna utan det var liksom satt i berggrunden till slut. Alltså. Skapar man entiteter som man kunde glida under och, och styra? Alltså. Mm, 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 mm. Jag vet inte vad man ska säga. här Får jag i alla fall missat den här Riksrevisionens rapport om Allmänna Arvsfonden och det stämmer ju bra alltså. Och som identifierar risken med att medel delas ut till kriminella gäng och demokratihotande verksamheter. Och där är, nu börjar det bli lite tveksamt där. Frågan är alltså vad tror hon egentligen att det här valutafinansiella systemet är för någonting rent mekaniskt, funktionsmässigt till sin natur och karaktär? Det är ju en grundläggande fråga alltid, hela tiden, mm. Mm. När dessa nissarna uttalar sig. Mm. Etablissemangs... Ja. Representanterna. Mm. Precis alltså. Och, och kriminella gäng, ja. ja. Det blir ju så att säga som det blir här nu. Det är ju inte bara Investor som kan anses vara ett kriminellt gäng, utan det finns ju en skock till då. Va? Det sjunker ner, neråt. Och nu är det ju så mycket så det är ju rena skämtet alltså. Och man, skri man skriver så här då. då. Som kriminell går det obemärkt att hälja guld om vi sammantaget ska tro på rapporteringen om det här. Den första mars kom också Brottsförebyggande råds mycket läsvärda rapport om möjliggörare som handlar om individer som missbrukar sin roll eller uppdrag för att hjälpa kriminella nätverk. Drivkrafterna är ekonomiska för egen eller annans vinning och det här med, alltså jag vet inte. I I I... I, i, i strikt juridisk mening så är ju inte banksystemet kriminellt, alltså, som många tycks tro. Det är ju inte det. det är ju, lo ju ja. skapade för och, och, ja, och, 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 och Vi ser ju inte något no, no, politiskt parti som, som adresserar det här. Ändå är det ju så att ja, ekonomister i politiken och det förstår alla. och Ändå är det ingen politiker som tar tag i det här på det viset. Och, och man kan ju då, så säga, ja, i bästa fall hoppas på att de bara, ja de spelar med nu för de vet att det är större krafter i rörelse. Men det är någonstans också så de har aldrig ställt sig upp och, och, och sagt ifrån på det viset. Några jävla utbildningsinsatser av, eller folkbildningsinsatser i ämnet, det har ju inte de vidtagit alls. Och till saken hör nu det här alltså. Vi kan inte lita på rättssystemet här lika lite som man kan göra det i USA. alltså. Det här är den djupa staten och det här är den djupa statens kärna här. Eller där är den djupa staten, men här är kärnan på djupa staten. Och, och det går liksom inte att be att den ska döma sig själv för det kommer inte att hända. Det här måste... och, och, och samtidigt ska vi då akta oss för att hamna i Ukraina-Tahiti-situationen. Oh, tack. Det, det, det ska vi liksom tack. försöka undvika, det, så vi måste mm. gå lite på linare Det är en jävligt slak helt enkelt. Mm. Och då måste man tänka på hur man sätter fötterna och var kanske framförallt då. Ja, drivkrafterna är ekonomiska för egen eller annans vinning. Ja, eller hot och våld och trakasserier. Och Som hon har skrivit om tidigare det finns en tydlig koppling mellan organiserad brottslighet och korruption. 60 procent enligt Europol. Det är viktigt att förstå den delen i det här sammanhanget. Enligt Olle Lundin, professor i förvaltningsrätt och expert på korruption, går det att fiffla helt strafffritt i Sverige. Och Det är naturligtvis sant, så är det ju. Men frågan är hur mycket ska man lita på de här människorna som är i systemet då? med mindre än att de faktiskt gör någonting som går att se och förstå att det här måste vara på det ena eller andra viset. Det måste vara för allas bästa eller också är det för något annat och det kan inte vara allas bästa. För det, det är ju vad hon skriver själv alltså. Ja. Ja, ja, det är inte skitsvårt. Nej, nej, nej. nej, nej. Och, och vissa tror på AIK och andra tror på Jesus. Han är bäst man på plan tycker några, det tycker inte alla. Ja, vilken religion man än väljer kräver ett fungerande samhälle, ett välskött. en välskött stat med god styrning. Begreppet god styrning från engelskan good governance Ja, government ja. Mm. Vi introducerades av internationella valutafonden IMF på 90-talet. Alltså har man inte fattat att man ska... Bara, de, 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 bara skriva en <laughs> sån sak alltså, då, jag, jag ska inte säga att jag blir galen eller helt eh, tappar konceptet liksom. Det gör jag ju inte naturligtvis Nej, inte. Nej, men, men man tycker äh, ju att det är bedrövligt äh, att, att det behövs det här för att folk ska... Det måste skrivas ja. på näsan nu Jo men i, i, i de här kretsarna som vi rör oss nu och, och de vi pratar för, då är det ju inte så att någon tror att Internationella valuna, valun, valutafonden är, är någon ja, slags jävla humanistverksamhet alltså. Nej, det tror inte jag att så många tror faktiskt. Ja, det bygger på idén att staten ska säkra ansvarighet, ledarskap, integritet, förvaltarskap och transparent transparens i all sin verksamhet och det kan man väl inte med bästa vilja i världen påstå då att det gör med det här valutafinansiella systemet och det här gör ju att man måste ställa sig ytterligt tveksam, alltså man får ju bryta ner varenda ord i vad hon skriver, då, för att inte bara liksom sparka ut den genom dörren med arslet först, eller jag på att säga, men, och tänderna i halsen. Nej, men inte riktigt, men det är ju helt otroligt dumt. Alltså, good Governance ställdes principiellt som krav vid lån och bistånd från IMF till utvecklingsländer med underutvecklad styrning, svag demokrati och omfattande korruption. och, och jag, jag vet inte, liksom, det, det, här, det, det där liksom man ryser ju. Alltså. I den svenska debatten om hur vi ska komma till bukt med den ekonomiska organiserade brottsligheten, behöver vi stärka just ansvarigheten. Ja, det är ju inte fel att vi måste kunna hålla folk till ansvar för vad de gör, det är ju sant. Men, men, men stycket ovanför, det är ju kalanka. Anka. Ja, det är men... troligt att de inte hjälper till och göra det då när säger ja, att det ska mm, göra ja. Vid ett möte med ett antal penningtvättsexperter veckan deltog reportern Johan Fyrk för att berätta om ett färskt gräv och en ekobrottsfabrik mitt i centrala Stockholm. Grävet handlar om hur en aktör erbjuder en helhetslösning för att sätta upp bolag på löpande band i Sverige, skaffa bankkonton, bedriva kriminell verksamhet, tvätta pengar och vid behov stänga ner och starta om. På en adress rullades belopp genom någon någonstans kring, ja, kring 200 bolag, allt från byggverksamhet med svart arbetskraft i bedrägerier via sms-verksamföring med en och samma individ som delgivningsansvarig i styrelsen. Och eh, reaktionen som väcktes bland deltagarna i rummet efter några sekunders mållös häpnad löd. Eh, vad är status nu? Har åtal väckts mot den ekobrottsliga spinndoktorn? Har allt stängts ner? Nej, det är inte så enkelt. Alltså. Enligt Fyrks granskning står bolagsnamnen ofta med på Skatteverkets utredningar, inklusive var eh, pengarna går. Även, även om namnen syns tydligt i utredningen kan aktörerna enligt Fyrk i princip bara fortsätta till nästa tvättmaskin. Eh, samma kriminella företag anlitas överallt, år efter år. De byter penningtvättare då och då och ibland fortsätter det med bolag efter bolag. Och, och jag kan väl säga så här, det finns ju möjlighet att bli taxerad och, och, och skattemyndigheten kan ju påstå då att man har tjänat mer pengar än det där som man säger att man har. Och, och ja, och om det, man bara fakturerar pengar, då ser de alla pengarna i, i datorerna och så kan de taxera upp en ändå då. Och ja, hur, varför de har intrycket av att man skulle ha mer pengar, det, kan de, det behöver de inte redovisa då. Sådär sätt. och Man kan ju hamna i den situationen att man tycker att den här pengen som man, ja på då, som mm. kanske man inte tycker är så stor då. Och ja, så betalar man det för... så kommer ja, man ko, kom, bort, så. Ko, då, ja, då kan man säga, det kan man säga. Det kan man säga. Ja, ja, Jag vet precis. Kan jag kan vara en klar och tydlig signal det fanns ju pengar. Ja, inte bara det. Det kan ju vara så att man har i sådana omständigheter, man kan ju ha haft en fru som fick cancer och fick ett missfall och sådana här grejer. Det går, det går ju ja. sånt också. Va? Och, och, ja, och, och då kommer man ju på då att Ja, det får nog fan överklaga det där. Liksom. Men det är det som är problemet då med, med sådana här grejer då att i, i Sverige. Och, och Därför kan man använda Skattemyndigheten som en torped, alltså från myndigheternas sida, om de nu skulle kunna tänkas vara korrumperade. Men i dagens läge är det väl inte så många som tror att myndigheterna inte är korrumperade. Det verkar ju, De här möjliggörarna finns ju oftast i myndigheter. Och och... så, ja, och, och, men om man överklagar det där, det ska jag säga, det gjorde jag då. Jag, jag, jag fick rätt med vändande post, men det var bara ett problem med det där. Att, ja, Jag hade ju betalat en gång så där, så då gilldes ju det ändå då, på något vis. Så där. Mm. Och det gick inte att ta ett beslut som fattades däremellan mellan ändra. Det gick inte att ändra på det då. Det var ju redan fattat. Och det var ju inte den myndigheten som fattade det beslutet. Ja, så där. Mm. Men i, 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 det kan man, i det fallet kan man ju säga så här att eh, det här noterades då på flera håll eh, som, ja, som visste att den här situationen i Sverige måste hanteras. Så kan vi säga. Mm. Så kan vi säga. Och sen, sen dess har saker gått sin gilla gång höll jag på att säga. Men det har ju tagit något decennium eller sådär. Det så där bar, jag håller jag. fortfarande på god. Ja, det gör ju det. Alltså. Ja. Inte riktigt framme. Än. Ja. Det, är så. det här är konstigt. Alltså. Ja, samma kriminella företag anlitas överallt, år efter år. De byter penningtvättare då och då och ibland fortsätter de med bolag efter bolag. som sagt. Och, ja, det är väldigt många företag som kommer undan enkelt. Det startas mycket penningtvättsystem hela tiden. Grävet bygger på ett omfatt, en omfattande analys av skatteutredningar, dokument från bland annat Kronofogden. Det verkar inte så bra för Kronofogden heller. Det verkar också vara korrumperat. Det är konstigt. Tänk, alltså. ja. Ja, tänk, att de, tänk att de inte har glömt de grejerna. <laughs> kan, de, de, ja, men de kommer ihåg att man skulle mickla med åklagarna. Det kommer de ihåg. Mm. Och, och det ser alla i USA hur det går med de här smitt och så. Ja, ja. Det Robert, så. Hur, och det visste Robert Hur helt säkert. <laughs> helt säkert <laughs> faktiskt, ja. Mm. Ja. Det ja. det. Ja. <clears throat> <clears throat> Ja, det som sker är alltså att Skatteverket utreder i många fall leder det till upptaxeringar. Eh, när det handlar om stora summor kriminella intäkter som tvättas kan man kan åtal följa Skatteverkets anmälda drygt 15 500 och totalt 40 000 brottsmisstankar som Ekobrottsmyndigheten tar emot per år. Alltså inte de de skickar överklagande och så till Molom. Man, man vill ha dem till Molom och så där. Alltså. Så det här var ju liksom en riktig, var många sådana här grejer som jag faktiskt känner till på närmare håll. Alltså. Ja, enligt en expert som hon har talat med är det så i alla fall. Skatteverket med fler myndigheter gör ett enastående arbete och kämpar utifrån förutsättningar och resurser de har. Men samtidigt kan kriminella tydligen nyttja staten och offentlig sektor som bank och mat Intäktsströmmar från offentliga kanaler men också utrymmet att fortsätta med mycket liten risk att åka dit och det kriminella kapitalet och den organiserade brottslighetens kapacitet kan frodas. Och utan tvekan är det så att företag har ett ansvar att motverka ekonomisk brottslighet. Den finansiella sektorn investerar mångmiljardbelopp i arbetet mot penningtvätt och, det är, och, och terrorfinansiering. Ja, de säger ju det i alla fall, och, och, men det är klart att de... Mm, ja, det skulle ju aldrig, det skulle ju inte hända att om de har i, att de är så här förslagna nu, att de kommer på det här med åklagare, och de kommer på det här med ekobrottsmyndigheten, de kommer på det här med skattmyndigheten. Att själva utredningsdelen också är så att säga lite... Den här skiten man manschetter helt enkelt. Det, det, man skulle ju kunna misstänka det var så, men, men vi ska inte säga så. då. ska mm. inte dumma på förhand. Nej, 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 nej. Allt fler delar av näringslivet mobiliserar nu för att aktivt motverka att man utsätts eller utnyttjas för penningtvätt, bedrägerier, korruption och annan ekonomisk brottslighet. Och det kan man ju säga, det ligger ju i sakens natur om det är enskild vinstmaximering som drivs, som driver dem. Men frågan är hur stark den driften är i förhållande till nyttan som det, det gör det allmänna. Mm. Det, och, och det, det framgår inte riktigt här heller, så hittills så ligger hon på minus i betyget för den här artikeln. Mm. Inom vissa delar såsom så korruption har Sverige dock länge legat fler än ett steg efter. Uh, ja, det, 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 ja mm. Men om man säger så då håller ju inte det ovan ihop riktigt, liksom, tycker jag. Nej, det verkar svårt att tro. Alltså. Det är därför är välkommet att regeringen sjösatt kommittédirektivet straffrättsliga åtgärder mot korruption och tjänstefel, ska vara klart i juli 25, som bland annat ser över kriminalisering av klandervärt risktagande och tar ställning till straffansvaret för näringsidkares korruption i affärsförbindelser. Det är också välkommet att bankerna stärker sitt arbete mot den eskalerade bedrägeribrottsligheten. Och, eh, jag vet inte, som sagt, bankerna. Ja. Mm. Men för att återknyta till det aktuella exemplet som rapporten eh, av Johan Fryk med flera grävande reportrar. Klart är att banktjänsteman inte är Johan Fryk och har ingen ringa chans att analysera lunter av pdfade utredningar från Skatteverket eller Kronofogden för att dechiffrera eh, kluster för penningtvättsupplägg, bland annat hos kunder. I den bästa av världar skulle man kunna göra, någon, göra det vid ett knapptryck. Snart är vi troligen där tack vare AI, men inte riktigt än. Ja. Bland penningtvättsexperter hörs också allt oftare frustrationen att en bank inte är en rättsvårdande myndighet. Och, och, och det kan man väl eh, allt oftare alltså? Nej, men för det är ju inte det. Alltså, det är ju en enskild nyttomaximeringsenhet en alltså. Men det kanske man ska komma ihåg nu. Och det borde hon ha kommit ihåg också vid det här laget. Det här är en lång och tråkig artikel som tack och lov strax är slut och det kommer bli ett jävla minus på henne om inte de sista raderna, två raderna möjligtvis är otroligt briljanta. Ja. Take är snart något, eller taket kanske. Ja. Men ja, vi får ta det som vi vill helt enkelt. För hur mycket brottsbekämpning som kan outsourcas till näringslivet. Ja, det är frågan om vi ska ha då brottsbekämpning på det viset. Alltså. Ja. Det behövs ett balanserat resonemang kring hur mycket som kan åläggas finansiella institut och andra företag under tillsyn och hur mycket myndigheter, stat och offentlig sektor har att växla upp för att göra detsamma och Ett större fokus på good governance i staten och offentlig sektor utifrån pelarna ansvarighet, ledarskap, integritet, förvaltarskap, transparens. Det här med, med ledarskap är, tycker jag hon ska uttrycka sig lite försiktigt om faktiskt just nu. Ja. och Ja, känns allt alltmer akut. Det krävs mer än en upptaxering för att stoppa läckaget och väsentliga delar av den organiserade brottsligheten. Kriminella ska inte bara kunna fortsätta på en ny adress. Det krävs fler läx allmänna Arms, arvsfonden. Lägg ner och ersätt med robusta system som har bättre kontroll. Och sist Samverka mer med privat sektor där det finns omfattande expertis och erfarenheter som kan komma stat och offentlig sektor till nytta. Eh, ja, så har vi chansen att hinna ikapp brottsligheten. Jag vet inte, det kan vara ibland det mest imbecilla jag läst, i alla fall det dummaste idag. Det är helt säkert i alla fall. Ja, ja. Jag. Ja. jag har gått igenom din sida idag, det där är det dummaste hittills. Jag hade faktiskt inte läst den här artikeln innan. Vi drog. Nej. men det, är det var riktigt ja. och då, och jag, jag hade ju det lite på känn i slutet på den där, så jag la in en länk i för, på förhand alltså. Ja, om, ja, från Dagens Juridik då och då är, Finansinspektionen <laughs> slopar krav på en centralt funktionsansvarig för åtgärder mot korruption. <laughs> Hon klarar inte av liksom och är ju ändå samma tidning menar jag. Oh, huh? <laughs> ja det Nej, det är ju det liksom. Om, och, nu tar vi lite löjliga saker, nu tar vi lite Marcus Oscarsson. Ja. <clears throat> I undersökningen vänder sig Swedbank eller vänder Swedbank även blicken mot Sveriges bostadsrättsägare och bostadsrättsföreningar? Idag har Sverige cirka 30 000 bostadsrättsföreningar som äger och förvaltar drygt 1,2 miljoner lägenheter. Swedbank varnar för att många av hushållen riskerar stora avgiftshöjningar under 2024. Här då. Storbanken hävdar till en fördjupningsrapport till Bo-index som visar att många bostadsrättsföreningar kommer att behöva höja sina årsavgifter rejält. Ja vad är det där för något egentligen? Det är ju liksom en, en det, det är ju inte en luftpastej ens alltså. Det, det är ju något <här> annat. Mer Ja. Och, och, <här> ja det är klart att svensken i plånboken närmast hjärtat alltså. Och, och jag vet inte. Och, och Sen han frågar då, var det inte därför som bostadsrätt kom till så att bankerna kunde suga ut mer? Det finns ju bara två sätt, antingen äger man ja, den fasta egendomen, det är normalt sett be, ja, benämnt fastigheten då, eller så hyr man. Ja, det är väl lite så är det kan man ju säga. Det kan man ju säga. Och, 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 och Det här gick ju naturligtvis den svenska befolkningen ja, förbi. Det, alltså. ja. och det, det är väl klart att uh, mm, det blir speciellt helt enkelt det kommer att bli. Ja, precis. Mm. Och har sagt det. Fan, det kommer att bli fattigt i det här landet. Folk kommer att få jävla problem med ekonomin. Mm. Det kommer bli dyrt att byta och bo, mm. det kommer bli dyrt att byta och äta. Det kommer att men men det kommer jag, tr att... jag tror inte vi behöver vänta så jävla länge. På det här. Nej, det kommer det Ja, och Grattis säger Ja då, men jag tror det här var igår i och för sig, men jag, vi säger grattis till Magnus Ranstorp som fyller år och han vann källkritikpriset Det gyllene förstoringsglaset för den här äh, lagen om vård av unga-rapporten. Alltså, Motiveringen författarna visar på ett enastående och minutiöst sätt hur det konkret gick till när en av de största påverkanskampanjerna i modern tid drabbade Sverige. Ja, vad ska vi säga? Här är Han ja, ju... Precis. Han är ju terroristexpert gubevars alltså. Och, och mm. Jag vet inte helt enkelt vad, vad, ja, hur löjligt det ska behöva bli. Alltså det, men det är riktigt jävla löjligt i det. Och, och varför ja, ja. har vi de här priserna egentligen? Det är för att de ska fungera som kvarnstenar för de här prisbelönta. sedan är det, det som kommer här nu. Kan du ja. försöka signa med dem? Ja, uh, vad ska man säga? Ja, folk har ju på något vis, jag tror det var Rubacki som sa, uttryckte sig så här. va? Uh, nej, Martin Schermann, det var det. Det var Martin i alla fall. Opinionsbildning är kanske inte den minsta orsaken. Människor gillar ju prisade förebilder och, och ja, konstigt alltså. Konstigt, konstigt, konstigt. konstigt. Så var det med det, det lilla helgonet. Ja, så var det med det lilla helgonet. Ja. Ja. Och, och man sagt, får, fråga, man... det är nog inte lätt att simma med de priserna. Är det nej, nej. Och, och när det gäller priser är ju ingenting som ABBA. Men har du sett på fan här i Dagens Juridik. Här, ja, här dyker ska upp. Familjen Solman X alltså. Mm. Det var ju konstigt. vet jag inte riktigt. Mm. Ja, hon har ju mm. fått då hon har använt en abbalåt då. Okay. I, I sin reklam på sin ja, hemsida eller vad fan det är för något. Alltså. Ja. Mm. Och, och har ju blivit då ja, åtalad och Stäm stämd för då, ähm, brott mot ja, varumärkesintrång. Mm. materialrätt eller vad fan Ja, så. ja Ja. Och tänka att de. mm. Tänk, det är just Abba. Tänk vad konstigt. Och skriver skrivit du någonting där att vad fan ska Abba nu... Beläggas Bilgis. med bevisbördan och Du Då ska de bevisa att det är de. Det måste de väl göra åtminstone va? Det kan man ju tycka. Ja. Det är, är de här låtarna och de här. Det är med Eller är, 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 är det inte så? Är det bevisat bara för att det står så? Att det är sagt så? Att de skrev dem? Vad tror du anledningen kan vara till det här sista albumet? <laughs> <laughs> ja du, det... <laughs> the winner takes it all. Ja. <laughs> Och det blev uppenbarligen inte ABBA då skulle vi kunna tillägga lite La det så, ja. nej, men det verkar inte så i alla fall. Som mm. att de ja, nej. Nej. Jag kanske ska uppträda på en guldbro i Stockholm till slut. Ja, kanske, kanske det till slut ja. Precis. Ja. Ja. Eller hologram. Var det, de som, var det inte de som började med playback också? För säker, skulle jag vet inte. Jag skulle inte förvåna mig. Nej, jag, jag skulle jag verkligen, verkligen inte förvåna nej. mig. Ja, playback är nog fan eller så, men... Man kan nog säga att det fanns det redan så förvirrade man ja. och, och på tal om nomineringar då har ja. en här Stefan Olsson skickat in en nominering till Kungliga majestätsorden då eh, föreslår att Joe Biden tilldelas Serafimerorden, Sveriges finaste statsorden eh, Orden heter det. Ja, eh, skälet är här till hans personliga engagemang för ett svenskt NATO-medlemskap. Och, och, och det kan man väl säga. <laughs> ja, det är värt en Ja, alltså det är det. Det är väl inte, man säga, om man ska se i, i verkligheten, då är det väl inte orimligt. Mm. Eh, nej, men han kommer ju ha ett det är ju ingen snack, alltså. Han kommer ju ha, efter det här är klart, så kommer Joe Biden kunna konstatera att har inneburit enormt mycket för den svenska befolkningens utveckling av medvetet medvetande. Det är helt obestridligt så alltså. Ja, det bara men... Men... är ju också. Så. Ja... Svårt att säga lite hur det här ska landa. Men det är klart att om man aldrig mer ska dela ut någon Serafimerorden så, så kan absolut i Biden få den sista. Men då har man ju flaggat för att det ska inte bli så. Va? De här ordens grejerna Och nu får vi nominera själva då. Numera då. Det är så alltså. Vem som helst får nominera. Ja, så jag kan nominera dig och du kan dominera mig alltså. Ja, jag vill lite ha. Fan ta dem och nominera mig till Serafimerorden. Då blir jag alltså. ja Mm. Mm. Ja. <laughs> ja, det där är, är lite udda måste jag säga att jag tycker. Mm. Mm. Ja, Sveriges NATO-inträde är meningslöst, säger Vladimir Putin och kallar också Sveriges och Finlands NATO-inträde för Ja, meningslöst i intervju alltså, men det, det här är absolut meningslöst dessutom, och som Steg betraktar det ur synvinkeln att eh, de vill säkra sina, sina nationella intressen, säger han i intervjun. Putin säger samtidigt att Ryssland kommer att sätta in soldater och vapensystem längs den finska gränsen. Vi hade inga styrkor där, ja, men nu kommer det att bli det. Och Det fanns inga vapensystem där, men det, nu kommer det att finnas, helt enkelt. Och Det känns ju lite som att man trappar upp där. Mm. Och de här nationella intressena alltså, som... som <laughs> ja, vilka är det då? Ja, jag vet inte. Mm. Eller är det, är, det, är det globalistiska intressen kanske? Ja, ändå. Nej, inte jag heller. Mm. Det svenska folkets intresse är det ju inte. Eller den svenska, äh. den svenska befolkningen, ska jag säga. Förlåt, ursäkta. Mm. Ja. Och Paolo, han tycker att det ser ut som det möbleras för dans i det geopolitiska rummet. Eh, och jag undrar när musiken börjar spela eller vem vet? Det kanske inte är dans utan snarare ett skådespel med ett eh, givet upplysningssyfte. Ja det kan man ju kanske uttrycka det som. Jag tycker det. Dessutom spelas alltså, för dansen pågår för fullt, innan mm. musiken stannar. Där nu, så ja. Det intressant. ja. Och sen har vi det där med, med konstiga med Facebook och med TikTok och de här turerna som går fram och tillbaka. Och, eh, som sagt, om det här är planerat så får vi nästan anse, ändå, eller misstänka. Nej, vi kan nog fan anse att den här planläggningen måste på något vis inkludera de här plattformarna. vi kan nog anse. Ja. ja, det måste man ju ha räknat med. Ja. Så, det kan inte komma som en överraskning. Så. Och då måste det ju finnas mått och steg vidtagna i det här, mm. faktiskt. Mm. Och, och det kan man väl ja, säga utan att skämmas. Att, och har de glömt det då får, de, ja, då får vi nog skylla oss själva helt enkelt. <laughs> då, är det bara, då är det kört. Det är bara <laughs> så. Då är det kraftigt kört ja. ja. ja men, men, men det är ju andra se, sidan inte alls säkert att det är kört utan det är snarare rätt så säkert att det inte är kört. Mm. Så är det också. Mm. Sen, jag, vet inte, jag såg något swisha förbi här eller, eller föregår om att Trump's skulle ha frågat Musk om han vill köpa Truth Social. Inte. Mm, det är kanske är en del i det här. Skulle det skulle ju kunna vara. Mm. Tänk om Musk det. samlar på sig alla stora. Ja. Och sen tycker jag att de kan lika bra bli statliga. Nu får de med mig. <laughs> jag vet. Ingen kan ju hindra honom från att ge bort. Eh, Man ja? måste ju få ge ja. bort sina ägodelar. Ja. Det... Och vi får se. Ja, vi får se helt enkelt. Det är mm. konstigt det där. Men vi, vi flaggar lite för att man nog har räknat med det här och, och att det eh, råkar vara så att Facebook är ju inte där, den minsta plattformen direkt alltså. Nej. Nej, globalt sett. Det är ju inte det. Mm. Man kan väl man kan, man kan bara konstatera att bara sopa bort den så, det märker jag ju helt. Nej. Mm. Det känns som att det är risk att man skulle tappa rätt mycket av de här som fortfarande är så att säga, enga, lite engagerade, typ 40-talister och, och 50-talister, så man tappar nog rätt mycket av dem. Det kan man lugnt alltså. mm. Det är högst troligt. Och det vet man ju Och det har de ju mätt naturligtvis. Ja det, det kan man, man ju vet tänka man. sig. Det, vet det man. kan man faktiskt tänka sig. Ja faktiskt kan man tänka sig det. Och ja det här strategiska skiftet då som har Tagit ägt, sitt, ägt rum här nu med, med, med den amerikan i, I teatern då ska man kanske säga på en gång alltså. Och ja, det här med att Nato växer och det är ju inte riktigt så att det är Ryssland som expanderar. Det är det ju inte. Nej. Och att man är tvungen att skydda sig själv. Det här. Ja, det kan ju vara så att man inte vill ha ja, såna här Tahiti-situationer in på gränsen. Eller, man kanske inte vill ha en revolution igen. Man kanske kommer uh, sinast. Ja. Uh. Man kanske inte ville ha ett sammanbrott likt det de hade på 90-talet. Man kanske kan läsa innan till när det gäller Sykes-Picot till exempel. Vad Frankrike mm. föredrog. Och, och det var ju lustigt nog det här med härska genom söndring som skulle gälla för Mellanöstern. Runt, mm. alltså i randstaterna till so Sovjetunionen. Det var ju en konstig idé. Ja. Ah. Det var ju inte tsaren så jävla road då. Nej han var ju inte Konstigt med. nog. Han märklig, och och, och Picot där han lyckades ju till, till och med ställa till ett armeniskt folkmord som turkarna fick skulden för. Ja, Jajamän. Mm. Mm. Fast det är kanske inte riktigt ett folkmord ändå. Är inte det. Ja, det är ett, nej. nej. <laughs> Uh. Ja, uh. Ja, ja. Ja, jag vet inte vad ett folkmord är för det första. Alltså. Det gör inte jag heller. Jag ja, kan ja. inte definiera ett folkmord. Också. Nej för jag vet inte vad ett folk börjar och slutar och det är ju naturligtvis uh. min brist. Folk för mig är ju människor och människor existerar uh. som individer. Som jag, jag, säger, det finns jag, mass inte. jag tror det finns massmord och vanliga mord. Uh. Enkla mord. Ja. Och dubbelmord då. Uh. Trippelmord kanske till och med men sen börjar det bli massmord om det. Uh. <laughs> Jag vet inte hur man räknar. Ja, jag vet inte exakt vad i siffran det här är heller. Alltså. Ja. Vår exakt gräns mellan massmord och folkmord? Mm. Och, och, ja, den här, just det där inlägget är väl lite det, speciellt. Är det lite klent det där med hur man uttrycker sig om Boris Yeltsin. Då, som ja, den extrema svagheten under Boris Yeltsin. Ja, det, får ju, det ska ju se ut så i alla fall. Det måste ju se ut så mm. eftersom man visste att man hade inte det vad som krävdes för att göra någonting åt det där på en gång. Det är ju helt... När, när, ja, så här, att när, när det kalla kriget tar slut då på riktigt, eller vad man ska kalla det för, då Då är det ju så att säga... Det är klart att den sönderfallande Sovjetunionen inte är särskilt stark då och tappar massor med kringområden och såna här grejer. Och, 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 samtidigt som USA har då rustat i tänderna hur länge som helst. Liksom. Mm. Så det var väl inte läge då och det var ju förgiftat både på insidan av Sovjetunionen då naturligtvis och i jättestor omfattning dessutom. En oändligt mycket större omfattning än vad folk någonsin kan föreställa sig. Ja, då är, är det helt Helt, helt, helt säkert ja. ja. Det är en ofattbart. Och, och sen har vi då Haiti-situationen då med Clinton, Bush och Soros och hur de har betett sig då i det här. Och avståndet till Clintons då och Soros när det gäller för svenskt vidkommande är ju inte oöverskådligt direkt. Det kan man ju inte säga. Nej. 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 Äh, och, och det här med att Ericsson alltid kommer först i platsen hela tiden. Det är ju mycket märkligt alltså. Och, och... Oh, jävla Eriksson Rescue Team. Eller ja, Ericsson, ja. Måste jag säga, ja. och, och den här äh, jordbävningen i januari 20 dog 160 000 pers Och, och, och ja, ja, fick en och en halv miljon flyktingar. Och, och ja, det var ju speciellt. Alltså. då dök ju då Hillary Clinton och upp. Och Ja, precis. Alltså. Och, och <hör> guldruschen slog igång alltså. Och... Eh, Ja, Bill Clinton spelade en avgörande roll då i eller nyckelroll i att samla ihop eh, ja, pengar då till Haitis Recovery Commission alltså i HRC och Clinton Foundation och så vidare och så vidare. Så där. Och, och det är samma då Bill Clinton som höll sitt högst betalda tal för Ericsson då. Mm. Så. Det är samma alltså. Ja. Då var det 750 000 dollar. dollar ja. Och George Soros var vänlig nog att eh, låna ut pengar då till den här stackars fattiga nationen. Den gamle filantronen. Ja, det, var, det, var, det var räntefritt då såklart. Mm. Ja, ja naturligt. och amorteringsfritt också. Det var ja, mer eller mindre och... än god. Va? Ja, precis alltså. Ja. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Ja, och ja. Och det, här gick det, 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 här, det här gick inte. Man försökte stämma 2014, men det gick inte. Och vet du vad, vad jag tror? Mm. För jag, tror, jag tror att det var så faktiskt. Mm. Mm. Ja, men faktiskt. Helt säker. Det är lite att Ja, det, det. Det, det är för stort för att ta så tidigt alltså. Det är bara mm. somliga idioter som tror man kan berätta om Ivar Kryger från 32 och, och liksom det ska bli totalt jättegenomslag på det. Men i alla ja, fall. Det, det mm. finns folk till allt. Ja, precis. Alltså. Men... Ja... Och 13,5 miljarder dollar i donationer från ja, olika länder och privata människor. Då. Ja. O, det är ganska många pengar. Ja, och, och det är liksom oklart vad de här har tagit vägen. Då. Men, men det är ju så att det där kommer nog rätt så snart, då kan man säga. Det kan ju tänkas att det finns dokumenterat och någon har fingrarna på den, mm, och den. Mm. Någon jag vet, den. Jag vet att jag själv var väldigt engagerad i det här med den här upplysande plikt vad tog pengarna vägen liksom? De här eh, do, ja, givarna då har ju också ett straffrättsligt ansvar. Mm. Alltså annars skulle ju de bara dela ut de där pengarna till någon mm. så splittar man på det liksom. Så den, mm. Man har alltså en plikt som givare att kontrollera att de här Eh, organisationerna faktiskt gör vad de ska. Eller sagt ska göra. Mm, eller, så och, och jag tyckte det där var helt otroligt konstigt. Alltså, att bara, kunde inte, ja. Men då såg man ju inte riktigt det här. Alltså. Mm. Det här, här var ju liksom en bra stund innan Donald Trump kom upp på tapeten. Alltså. Ja, vad ska ja, jag, jag säga, det är långt innan jag ens började intressera mig för sånt. Ja, sånt. Sådär. 2010. Och, 2010, 2010. Eh, en konstig grej här. Ja. Ryssland då överväger det här, den här kinesiska idén ja, att om då ha ett sån där icke-användning av kärnvapen. Ja, som för, alltså första slag då. Mm. Att slå först alltså. Mm. Och, och Ja, och det är ju konstigt att inte det här finns då redan. Och det enda som, varför har man inte det? Man får inte slå först med kärnvapen. Varför har man inte sån? Ja, ja. Men det är ju nästan som man får ja, inte... Hand... Får... Får... Man, alltså, man får ju nästan intrycket då att man kan hota, för det skulle ju inte se något bra ut helt enkelt. Dels då kan man ju inte hota med kärnvapen på samma sätt alltså. Nej, så... man skulle säga att det skulle om inte göra hela det kalla kriget. Mm. Och Kan det vara liksom just den detaljen som är lite känslig här nu? Varför... Ja. Ja. Mm. Vi Vilka tjänar mest på kalla krigets uppkomst, tror du? Vad jag tror alltså? Jag ah. tror faktiskt det är familjen Wallenberg, men jag ja. i, fan, så ja, men är ju konspirationsteoretiker. Alltså. Ja. ja, men så. Ja. Ja. Jag har lite stöd ifrån utrikesdepartementet, det är den åsikten. Ja. Ja, ja, absolut. Men äh, inte, jag är inte mycket för att Ja. Utan mina argument mot andra så men ändå. Nej men så kanske mm. också. Ja. Men man kan ju vara utan dem så kan man ju konstatera att var vad de var då och de är vad de är idag. Ja. Det kan man väl säga. I, i, i ja. perspektivet av företagsägande och. och ja. Och mm. spelare liksom. Vad fan ska man säga? Har mm. ja, det gått bra framåt det andra världskriget? Ja, och fram till nu. Ja kan man säga. Och Natus militarisering av Gotland riskerar att försätta Sverige ja, i det nukleära hårkorset alltså. Aj, aj, aj Ja ah. jävlar alltså. Ja, jag kommer ja. ihåg han den amerikanske generalen som alltså, var här och sålde Patriot-system till oss. Ja just det. Han sa att Gotland var världens viktigaste mm. Ja. ja. Eller en av världens viktigaste öar Ja. Tugana. Det där är ju konstigt. Alltihop är konstigt tycker alltså. jag. Och det är bara 40 mil till Kaliningrad fall. Ja och, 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 och det vet vi väl i alla fall vid det här laget, rätt många svenskar, att räckvidden till... Ja, de, de har betydligt större räckvidd på flera av sina strategiska ja, Det är bara Hultqvist som inte verkar förstå dig. Ja, det är att De behöver Gotland för att kunna skjuta på oh, någon. Oh. Ja, <laughs> oh, det är konstigt alltså. Mm. Mycket märkligt alltså. Mm. Ja. Och eh, ja. Det är ju speciellt alltså. Det har varit i säck innan det kom i påse faktiskt det här. Det en militär så. blev landshövding för Gotland för ett antal år sedan. Oh. Kan ja, man tänka alltså, ja. sig. Mm. Det finns här och var alltså. Det visste jag inte att... jag. Ja, när, när det gäller Gotland också, fan, det är ju koblar och skit överallt. Ja. då vet folk som var, de har grävt i sin trädgård och hittat en kobel. De har ringt och frågat vad fan det är här. Och varit... jag det får du inte gräva, slutat inte med det genast. Ja. Ja. Ja, ja. Du, jag, hej, jag sprang på en grej. Den sovjetiska automatiska interplanetära stationen Mars 6 mm. landade på Mars den 12 mars 74. Alltså, ja, massa år sedan igår alltså, Det är typ 50 det. år sedan. Ja, 50, 50. till exempel. Mm. Och överförde för första gången data som, om denna planets atmosfär och mark till jorden. Mm. Tänk att de inte har lyckats ta oss till månen ännu, med människor. Ja men det har de ju. Säger de, ja. ja, ja, förlåt vad dum jag är. Ja, ja. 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 Mm. ja det vet man inte sådär. Oh. Nej. Nej, jättekonstigt alltså. Ja, ryssarna eller ukrainarna, där de hotar med liksom någon slags... Ja, militära förlangen hotar att bilda ett parti och sådana grejer. Har, har inte de där reguljära militärerna fullt skägg med att kriga när de börjar ägna Ska de hålla på ja, att ägna det... sig åt polit, politik alltså? Ja, ja det det... Där, har de inte fullt skägg med Nej, nu... krig. ja, ja kriga. Ja. Ja. Ja, det stod bara på ryska. Bra. Jag fattar ja. det som stod där. ingen ja. Mm. ja men är inte det konstigt? Borde inte de ha fullt med jo, det kan absolut. Jag, jag menar, jag menar om, om, nu. Om, om, om nu det här är ett fullskaligt krig och, och Ryssland är bra så mycket större kapacitetsmässigt mm. i, till alla numerärer alltså mm. och, och till all prestanda. Mm. Jag menar, då borde ju de här människorna vara upptagna med sånt, inte hålla på och börja prata om att välta statsmaks och sådana här grejer, eller? Ja, ja, ja just, just, just. Det tycker jag verkar jättekonstigt. Kanske, kanske det är någonting som krävs det här att Ukra den ukrainska befolkningen ska vakna också för att överhuvudtaget, för det, annars blir det nog Haiti där för tid och evighet. Oh, dina, ja. ja, om inte befolkningen vaknar. Ja, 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 ja givetvis. Om inte mm. människor skärpar till sig så blir det ju som det blir. Ja. Situationen... Alltså, de har ju bra med hjälp i alla fall, en sin granne i öst. Ja. Det ska nog sig det. Och, och ja, sig. Le Figaro säger då att Ryssland sägs vara världens största exportör av kärnreaktorer och man eh, exporterar då till e e e e Egypten och Kina, Turkiet, Indien, Bangladesh och Iran och så vidare. Alltså. Och då undrar ju vän av ordning, det, det, i den här artikeln förekommer inte det, det här Westinghouse alltså? Westinghouse, som... alltså. nej. Nämns inte ens. Alltså. Nej, vad konstigt. Och så vitt jag förstår så ju inte de görsmå. Nej, de har ju till exempel allt kärnbränsle i Ukraina. Mm, vad, jag förstod, vad jag förstod så var det väl också det, det, för, det enda västländska företag som gör bränsle till ryska mm. kärnbränsle i mm. olika form. På något. Mm. Mm. Och det här kommer det här om in alltså. Rosatom, inte det, det har inte de att göra med, med det här Uranium One? Så, det har då? Ja, och det gillar du Clinton va? Det gillar du Clinton är ja. ja, då är det Obama. helt plötsligt Obama och mm. DNC och Zetterich och MS13. Ja. Ja, det är ju jättemärkligt. Alltså. Ja, fantastiskt alltså. Ja, Kenneth Ödlund är, är fräck här nu. Han säger att med Sverige dominerar den könsneutrala vindkraftsproduktionen. Så det är så. Ja, ja då, det är helt rätt. Då. Ja. Helt rätt. Och det är och, inte bara könsneutral, den är koldioxidneutral Ja, ja precis. Ja. Och, och det här sker alltså i ljuset av att en edsfuren Robert Hör vittnar om att här underlivsporslin han har brutit mot precis alla möjliga, möjligheter. det finns inga fler, alltså. Ja. nästan, alltså, gällande hantering av hemliga handlingar efter att mm. ha själv har lämnat utredningen. alltså, Han hoppar ju av där och vittnar som vanlig amerikansk medborgare. alltså mm. och, och, och när gamle Joe då dessutom inte ens är åtalad, för det, det är jättekonstigt ju. Ja, och, och, <laughs> Ja och by the way skriver jag sen så här underlivsporslinet har just säkrat nomineringen från Demokraterna så det är ingen idé för någon annan nu i den meningen. Nej, Nej så alltså, timingen är ju, vad ska man säga, är... mm. tänka sig att det inte kom för just nu. För att så. Ja. Slumpigt. Och, och man kan ju konstatera då om man lyssnar på X22 från igår då. då så låter det ungefär som vi lät i måndags, men, men bortsett från det, och det börjar bör det ju göra nu, alltså det är inte, mm. annars är någon på snedden här, som alltså, inte liksom delar uppfattningen. Det, är, i det bör ja och man kan väl säga så här att man, den här Dave, då, han, han är ju inte särskilt säker på längre att eh, underlysperslinet är riktigt så där pantad som man trodde äh, häromdagen. Han <här> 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 ja, han kanske har an anat att det är det som mysgubbarna säger alltså. Det kan ju vara så. Han kan nog någonting. Nej, det, kan kan. Jag, det. Dig, vi är ganska bra på det tror Jag tror att Dave ganska bra på att Det tror jag också. Och, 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 det rullar lite lutar och där åker jag skateboard faktiskt. Mm. Utan faktiskt. Utan hjälm och armbågsskydd. Och oansvarigt. Ja, och mycket oansvarigt faktiskt till och med skulle jag säga. Jag, jag skäms lite. Ja, det är bra. Skäms, skäms. Så du skäms. <laughs> Ja, idag är det vårsoler och, och det är varmt. Och för det, här, det har vi inte heller. Ja. Men det är inte kallt. Det är ja. fuktigt. Ja. Och en, en fantastisk sån här... Ja. Uh, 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 uh screenshot då alltså. Här hålls matpriserna nere trots månader av hög inflation. Alltså eh, plock, eh, någon som eh, Christian här, han plockar några solmogna från eller tomater från grönsaksdisken. Det är billigt, halva priset jämfört med ICA max säger han glatt. Här är en av Malmös många lågprisbutiker matpriserna är matpriserna låga trots månader av hög inflation. Och, och då måste vi naturligtvis ställa oss frågan så här. Men då ändå så är alltså prishöjning inflation och inflation är prishöjning. Mm. Matpriserna hålls nere det är trots månader av hög, höjda priser. Ja. <laughs> ja. Jag vet inte vad. Men det, alltså. Det är, det är det här med orden alltså. Ja, när vi är nere på oro. den här nivån då. Då börjar man känna en lätt oro längs ryggraden. Ja, när det bedöms att sånt här måste ut till folket. Det här det är, är inte roligt alltså. Det här är, är inte roligt. Det här hade man ju ja. hoppats att. Men ändå alltså. Mm. Jag tror jag sagt något om en blöt trottoar och regn och sådana här grejer. Ja. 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 Vänta bara till vi kommer till värde och pris. Vet du. Ja. Det ja. Ingen ja. Ja och, och ja, svensk oro överallt blir fel i EU. Det, det är också märkligt tycker jag. Eller det kanske inte är så märkligt. Och, och det kanske beror på vem som faktiskt bestämmer var de här EU-pengarna ska gå någonstans. Och alla andra är egentligen rätt missnöjda för Sverige säger återigen nej till att ge ansvarsfrihet för EUs årsbudget. Det har vi gjort förr. alltså. Jag är förvånad över att fler inte reagerar, säger finansminister Elisabeth Svantesson som är därmed påstår att hon har ingen aning om att det kanske är lite korrumperat. Nej, inte en Nej, men eller hur? Mm. Ja. Men hon är väldigt grön i alla fall. Mm. Och Elisabeth Svantesson är ändå, som ändå får böja sig för majoriteten. Alltså. EUs revisorer räknar varje år hur många utbetalningar som blir felaktiga i hanteringen av EUs budget. 2 eller färre anses okej. Okay. Och det här är ju jättestora belopp, så det undrar man hur fan det kan vara okej. Okay liksom. Just nu går trenden åt andra hållet. 2,7 fel 2020 följdes av 3% 21 och nu 4,2 för 22 alltså. Det gör att Sveriges finansminister på tisdagen röstar nej till att ge EU-kommissionen ansvarsfrihet för budgetarbetet. Ett väldigt tydligt nej. Det är oroväckande att felprocenten ökar så pass mycket. Det handlar om skattebetalarnas pengar, säger Svantesson. Och, och jag vet inte vad man ska säga om det är uttalandet direkt. Alltså, är hon så bortom... Jag vet inte. Det är jag väl på, men om hon är det så är det bara att mm, Ja. Det kan man ju säga. Att Sverige röstar nej eller avstår är rena traditionen i sammanhanget. Lika vanligt är det att en tillräcklig majoritet av de övriga ändå säger jag. Förvånande tycker Svantesson. ja mm. Men det är stora fel och rör väldigt stora belopp. Jag tror att det är viktigt att vi fortsätter vara en ögat på kommissionen och pusha på. Ja, det enda som, ja vad man ska säga, det är att man kontrollerar kommissionen och spelar motståndare då själv alltså. Det är det enda möjliga alternativet liksom. Ja... Och I år är det ännu fler länder som inte, det inte kommer att rösta ja. Och det är bra, säger ministern. Övriga budgetkritiker är inga länder som har någon som helst kontakt med Investor och den djupa staten. Det är Österrike, Danmark, Finland och Nederländerna. Mm. Nederländerna, för de som inte vet, kan man säga Holland, Schekopman Bank till exempel. Och Royal Dutch Shell också. Mm. Ja. Mm. ja. Men det är bara filmer så det är ingen fara. No. Mm. Så är det. Ja, och eh, söker i det dolda. dolda. Det här är intressant alltså. Det här är intressant på fler sätt kan jag berätta för dig. Mm. Och jag får, vi får se om du, du hittar en detalj där faktiskt. Eh, ja, som vi sa från början gällande Nabolin det har vi sagt jag vet jag inte hur länge, men när, när Nabolina får gå då är det någonting stort som händer. Men så verkar hon ju ha spelat en Biden då. då. Och, och, och det kan ju vara en blandning alltså naturligtvis. Och det är centralbankschefen alltså. Mm. Ungefär som Åsa-Nisse. Mm. Och det här är Svenska Dagbladet idag. Alltså, president Putin kan komma och möblera om rejält i regeringen efter valet för att fräscha upp sitt lag inför den kommande sexårsperioden uppger källor till Blomberg. Men Rysslandsexperten Carolina Wendel-Palin tror att det äldre skiktet sitter kvar. Det är en utmaning att genomföra ett generationsskifte. I helgen går Ryssland till val och president Putin väntas ta hem en förhand uppgjord jordskredsseger. Ja, Senast Putin möblerade om i toppen var 2020 då skattemyndighetens chef Mikhail Misjustin ersatte Dimitri Medvedev som premiärminister. Enligt tre källor med insyn kommer Misjustin sannolikt att sitta kvar efter valet, men i övrigt kan det bli tal om betydande förändringar, i personen med nära presidentadministrationen och regeringen till Blomberg. Hur mycket det är som de läcker med flit till de här, det kan man ju inte veta helt enkelt. Nej, det är ja, och och, och var de läcker kan man inte heller veta. Aha. Inga namn ska ännu vara spikade, men den politiska och ekonomiska eliten sägs vara nervös inför vad som komma skall. Och, och, och det kan man väl kanske tänka sig att det, det måste väl kanske vara en rensning. Och är det det som kommer då? Man flaggar ju i alla fall för att det ska bli någon form av förändring. Om man, man säger så här, och, om de här två amerikanska eh, bärarubåtarna, eller atomibåtarna eh, bytte mm. fartygschefer i förra veckan. Och sen så bytte då Ryssland marinchef häromdagen. Mm. Ja då får man ju känslan av att då är det något i görningen som har med vapen att göra. Oh, och, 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 nästan som man bara tro det i oktober. Ja, ja precis. Ja, det var precis det jag tyckte också. Mm. Fast då var det ju tvärtom. Då var det en ryss som ville ge bort mm. rysk teknologi till USA för att undvika kärnvapen. Mm. För det är ju så att de här figurerna i militären, de, hör och häpnade alla är inte idealister alltså. Det är inga eller filosof drivna av filosofisk idealism. Mm. Det, det är många av dem som kan köpas med tämligen små medel alltså. Det heter ju ändå soldat, sold, Ja. Jag måste jag komma därifrån. Ja. Det är konstigt att det är så, att det blivit så också. Nu mm. svettas jag i örat. Här. Ja. Det när man då. Ja. Mm. <laughs> ja. Faktiskt alltså. Ja, och förkrämde alltså viktigt att sända signal om rotation och det behövs nytt blod, säger en person som heter, det häpnadsväckande namnet, Mikhail Vinogrado. Det där efternamnet känner jag igen faktiskt. Mm. Chef för Sankt Petersburg Politics Foundation, som är en icke vinstdrivande del av konsultfirman i Sankt Petersburg Group till Blomberg. Mm. Två personer med insyn. Uh, han heter samma sak som den här antikhandlaren. Som mm. köpte tillbaka sovjetiska, okay, ryska, han är, De har samma efternamn där. Mm. Alltså. Så det, så det. Ja. Men, han var, men det... lust... han, han var ju så lustig så han bytte ju efternamn. Ja, han alla ganska många Ja, Men det är ju samma stad också mm. dessutom, att St. Peter, Det ut dessutom, vara konstigt. Två personer med insyn uppger att energiminister Nikolaj Shulginov kan vara på väg att lämna sin post. Möjlig ersättare i Boris Kovalchuk som enligt källor väntas träda tillbaka som chef för Inter Rau i veckan. Kovalchuk kan även vara ett alternativ till att ta över ett av de större statliga energibolagen, i källor till den ryska tidningen Kommersant. Kommersant. Utrikesminister Sergej Lavrov har suttit på sin post i över 20 år, kan man ju tänka sig. Så här. Ja. Även jordbruksminister Dimitri Patrushev som är son till den mäktiga ledaren för landets säkerhetsråd, Nikolaj Patrushev kan få en ny post. En annan person som kan vara aktuell för en viktigare uppdrag är Jurij Trotnev som för närvarande är biträdande premiärminister med ansvar för att utveckla östra Ryssland. Även om premiärminister Nishustin verkar sitta säkert säger en person med insyn att det finns en möjlighet att han ersätts av Sergej Kirlenko, som är biträdande chef för ryska president för den ryska presidentadministrationen. Kirjenko är en högljudd anhängare till kriget i Ukraina. Finansminister Anton Siluanov väntas fortsätta på sin post. Andra personer i blickfånget är utrikesminister Sergej Lavrov som innehaft sin post som sagt, i över 20 år. Alltså. Och, och så naturligtvis försvarsminister Shoigu som blev måltavla för den numera döde vagnledaren Yevgeni. Prigozjins uppror i somras. Sjojgu fick stöd av Putin i alla fall. Då. Så det, ja, det spekuleras även vad som kommer att hända med den rosade centralbankschefen Elvira Navalina. Hon försökte avgå efter Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina, men då krävde Putin att de skulle sitta kvar. Ja, det var ju... Mm, de ja, han gjorde ju det. Ja. Mm. Mm, det Karolia Wendil palin forskningsledare på Totalförsvarets forskningsinstitut, FOI. De som gör utredningar ja, och åsiktsregistrerar alltså. Åt mm. Säpo. Mm. Ja. Ruttendemokrati, demokrati. Så menar att allt det här är spekulationer. Ingen vet med säkerhet eh, vad som händer efter valet. När är det inblandat i, i det moderna kriget och det handlar om informationshantering som man nästan räknar med att det är som inte kommer att finnas med i det här. Och, och man kan väl säga så alltså, det börjar stöka nu kring det här och de börjar palma hem på, på ja, ubåtschefer i USA och en marin roll, chef, där, är mar, ut, marinchef no. där. Ja, det är inte det. Det, det är ju vapengrenschef alltså. Det är alldeles under Vad ja, konstigt. Det är så högt upp du kommer utan högt, ja, utan att vara högt. Ja. Mm. Och då kan man ju säga så här, det är ju precis. Så sent som man någonsin skulle våga ta hem på dem där alltså. Om valet ja, är nu ja. i helgen. Mm. Ja det är fan kallt spelat. Ja det kan man säga. Ja, man alltså. det ja, det, ja, ingen vet med säkerhet vad som händer efter valet. Ja. Det är, som vi vet i alla fall det är att premiärministern enligt konstitutionen avgår efter varje presidentval. Och Patrusjevs namn cirkulerar ofta i sådana här situationer, men det finns säkert 15 namn som läggs fram som möjliga efterträdare till Mishustin. Och eh, Han kan mycket väl återutnämna sig i Dagens Nyheter. Och med tanke på kriget i Ukraina kanske Putin inte vill skapa en alltför stor oro i leden, eller också är det att han vill skapa säkerhet i leden inför vad som komma skall med avseende på vad han redan vet finns inom den ryska statsförvaltningen. Vi kan nog utgå från att han vill ha det så stadigt som möjligt. Ja. ja, det kan man säga. Mm. Mm. Och varje gång man ombildar en regering tar det rejält tag innan allt har satt sig på, står man då här just det nämnda skälet. Alltså. Det är känt att Putin gärna behåller personer i sin inre krets, även om han kanske skyfflar runt dem på lite olika poster. Det är snarare en fråga om att flytta en och skicka ut någon i kylan, tror jag. Ja, det kan man väl säga. Så man kan... Jag skulle inte ha en marinchef så nära, jag tycker det verkar farligt alltså. <laughs> Säg, jag, vet inte, jag misstänker att Putin, han bedömer nog mycket efter kompetens också. Ja, och om man vet då att vederbörande Ja, ja spelar dubbla roller till exempel. Ja, och då är de inkompetenta. Hur kompetenta de än är på sitt ja, ja, men så är det ju alltså. Det så, ja, så. Vi kan säga så. Alltså. Mm. Ja, de är i alla fall inte till för uppgiftens lösande. Mm. Ja, eh, det, det är i alla fall en mycket speciell situation där och, och många är 70 år eller äldre. och Jag vet inte snart om det inte ska vara en minimigräns på politiker på cirkus 50. Det känns som en rimlig grej. Då verkar barn och så i alla fall inte vara allt för stor del. Ja, det, det, det är inte utan att jag håller med. Alltså. Ja. Mm. Det är ju... i alla fall ett ämne som är värt att prata om och diskutera. Ja, ministrar som utses av premiärminister är generellt sett yngre och ansvarar för saker som ekonomi och sociala frågor. Carolina Wendel tycker Palin tycker att det är talande att namnspekulationerna främst rör den gruppen. Ryssland har en åldrande politisk ledning. Det tror jag alla länder har i och för sig, men det kanske, inte, det kanske inte är så. Det, det går gäller... Människor har ju tendens att bli äldre den de inte det. Ja, går. det går ju så. Ja. Det gäller inte minst de som sitter i säkerhetsrådet. Jag tror inte att de kommer att bytas ut, men en av de utmaningar man står inför är att man kommer att behöva genomföra ett generationsskifte, Framförallt i den kretsen. Och möjligtvis kan det ju vara så i de här sammanhangen att eftersom vi står i en situation där man måste rensa de egna leden slutligen nu alltså. Mm. Det är jävligt olyckligt med, med, med en atom, amerikansk atomubåt full med, med ja, långdistansmissiler som seglar runt. Det är lika olyckligt med ryska Dito. Så. Ja. Mm. Ja, men då kan vi snacka om att det kan bli stökigt. Ja, det, det ska man helst försöka undvika. Ja, ja. Mm. Och kan det vara så här alltså att det här gamla parallella serversystemet som det var så arg på. Kan det haft ett syskon tror du? Nej. Nej. Det nej. Det. Och, och... nej, har skulle resa ut, nej. nej. Ja. Och sånt som de helt enkelt nämen de, man låtsades helt enkelt som att de var inte upptäckta. Och det har jag... <laughs> ja. <laughs> ja. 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 Men skulle man... Lite som två bröder som skickar på varandra. <laughs> ja, men eller hur? Ja, men skulle man inte kunna tänka sig att det var så alltså, att det, det finns fler såna här konstiga system att Ja, kan inte vara... Om man inte ja, det... tänker så är det så, mm. så tänker man nog jävligt jävligt. Ja. Ja. ja, jag tror att det, ja, det kan ju vara så att de sitter rätt hårt på sådana håll som inte kan talas om men Det är ju bara så. Alltså. Ja. ja, och pa Paolo tror att, att det finns en part som har all data och, och, och det var tur det. Ja, det tror jag också faktiskt. Det tror jag är helt rätt. Det, det blir en gilla på den. Alltså. Mm. Ja, och, och, och käre Benjamin Netanyahu, som jag, tänk vad vi har svurit över den alltså, genom åren. Oh, ja, ja, ja. Ända, ända till den dagen han sa så här, i Israel har det aldrig varit demokrati. Bara, va? Vad säger, vad säger, vad säger själv, han? Kanske, vad då? säger han för någonting? Liksom. Kan <laughs> säga. Här har alltid den djupa staten bestämt, va? han får hjältegloria direkt. Liksom. Ja, ja. <laughs> direkt med en mening liksom. Ja. Ja. Det värsta är fan en av mina favoritskurkar som jag verkligen har lätt för att tycka illa om. Det är ju Victoria Nolan. När fan jag vet om inte? Hon ska... har äh, äh. Ja, det är, det är helt otroligt alltså. Ja, det är för bedrövligt när man måste överge sina favoritskurkar. Men fan ska jag Ja, det, det ser ut som en kvinnlig hutt liksom. Ja, hon ja. var ju så jävla tacksam. Ja. Ja. ja, jag vet ja. inte. Amerikanska underrättelseutgifter tyder det. på att det finns anledning till oro vad gäller eh, Israels plan för krigets slut. och Jag vet inte. Eh, en sak i alla fall säker, är att man måste hantera Hamas som är det mest. Eh, ja, den är visserligen skapad då av israeliska underrättelsetjänsten. Och jag tror att, eh, ja, IDF, alltså Israel Defense Force, den alltså reguljära eh, militära verksamheten, jag tror de känner till det alltså. Det gör jag med faktiskt. Ju. Ja, och jag, jag, tror, jag, tror jag tror faktiskt jag... alla israeler känner till det. Ja, det tror jag också. Jag är tror inte det är sådär, liksom jättehemligt. Ah, nej, nej. nej, det tror jag inte på. Och, och Då kanske man hade till och med räknat ut att, att de beter sig som de gör. Det är alltid för att skapa, eskalera konflikten. Det är är det deras jobb så att säga. Ah, och, och, och därför gjorde man ju så att säga, från djupa statens sida också en politisk falang av det där. Då, då. Mm. Och det man måste. måste göra det ja. ja. Och man måste alltså rensa ut den där. Ja, den måste hanteras helt enkelt. Och den här expansionen med markyta utifrån folket. Och för det är fallet är det ett folk, för de tror att de är ett folk. Så. Eller hur nu en religion blir ett folk, men det är ju en annan ja, sak. Ändå. För ja. diskussionen ja. ska så kan de acceptera det. ja, Ja. Och den årliga bedömningen presenterades eh, ja, i, i, under måndagen i en utfrågning i senatens underrättelseutskott. Och I rapporten konstateras att amerikansk underrättelsetjänst befarar att kriget mellan Israel och Hamas kan leda till en regional konflikt i Mellanöstern med globala konsekvenser. Och, och det måste ju drummas upp nu alltså. Och, och misstro mot Netanyahus förmåga att styren har ju fördjupats och breddats bland allmänheten från redan höga nivåer före kriget och vi förväntar oss stora protester som kräver hans avgång och nyval står i rapporten som riktar in sig på globala hot mot USAs nationella säkerhet. Och ja, vad ska vi säga? Vidare konstateras att det blir svårt för Israel att lyckas med sitt mål att förstöra Hamas i Gaza. Ja, men den, den här underrättelseutskottet består inte det av ja, sådana som brännan och Klapper och. Vad ja. kan det gå fel då? Ja, eller hur? Det känns, det känns ju som att det skulle kunna vara... Ja. Visst du nog kvar vid prognosen att Israel kommer inte att existera vidare i den här omfattningen. Och Eller den här far och tappningen? Nej, nej. nej. Det kommer att ske förändringar. Mm. Och nu skriver till och med Expo då, liksom att Israel har fan en ultrahöger. Men... Ja men hur kan de ha det? Det är ju som att skriva att det ja. finns judiska det ju nazister. Då, Studio Expert. reportage, Israels extremhöger. Ah, ah. Israeliska nazister alltså. Det var, ah. Ja, jag vet inte, det är det inte den judiska staten det där? Så sådana kan ah. det väl inte finnas? Ja, jag vet inte. Ja, jag är snudd på jag ja. ringer upp de här två dårarna då ja. och frågar. Det eh, är nästan så man skulle behöva prata lite med Expo. Ja, ja. Så de kan klaga ja, lite grann. Ja, och, och, och Nu har ju då Ukraina för sakens skull invaderat Ryssland då. Och, och, ja, jag vet inte, hör, det är inte vad man ska säga. Nu jävlar ska Ja, och, och Ryssland uppger på sin sida att man har dödat över 200 ukrainska Men Det var kanske mm. ingen fullskalig invasion? Nej, kanske inte helt och hållet mm. så. Nej. nej, nej, jag vet. Den var fullskalig på en väldigt begränsad ja. Ja, Det är ju jättekonstigt allt det där. Och hur kommer det här sig? Det är ju val nu. Mm. Mm. Och, och, och då kommer det här nu alltså. Mm. Ja, jag vet inte, det är konstigt alltså. Och, och mm. ja... Baserat på tidigare övertaganden av byar är det sannolikt att gruppen drar sig tillbaka under några dagar, påpekar <laughs> Joakim Paasikivi vid Försvarshögskolan. Det, det här är ett led, inte minst i den psykologiska och, info och informationskrigföringsmässiga, ska det bli minst en psykologiska. Ja, säger han, ja, men det är som vanligt. Ja. Ja, I Ryssland beskrivs det hela som ett ukrainskt angrepp som misslyckats, alltså. Och, och det är besvärligt för ryssarna att vidgå att det skulle vara ryska medborgarna som gör det här, säger ja. Ja. alltså man skulle, ju, man, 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 man skulle ju kunna säga så här, ja men då är det väl tacksamt då, om det ska börja blåsas på mot den djupa staten i andra länder, att den ryska delen av den djupa staten i det här exponerar sig. Eller? Ja. Men jag, jag, skulle, jag skulle ju säga att jag tycker det ligger väldigt nära. Det både presidentval och, dags och ja Att det snods ihop rätt ordentligt här nu känns det som. Det är tajt ja. Ja det är det ju faktiskt. Alltså. Och försvarsdepartementet i Moskva hävdar att ukrainska terroristgrupper försökte avancera från tre riktningar men att de slogs tillbaka helt och hållet. Och ja, flera Ja, videoklipp som har fått stor spridning i fake, heter det. Och de kanske har filmat också på samma plats och samma tid, det vet man ju aldrig. Sådana mm. grejer kan det vara. Mm. Och 234, 234 och här 234 har granskats. Ja. Ja. Tisdagen döda 234 ja. Ja, konstigt. Ja. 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 Mm. Ja, ja. ja, Under, ja. Under tisdag kom det uppgifter att stadshus i den större staden Belgorod har attackerats av flera drönare. Bilder visar förstörelse vid byggnadens huvudingång. Två personer skadas enligt guvernören Gladkov. Och enligt Roman Starovot eh, guvernör i regionen Kursk har skottlossningar förekommit, men ett fullskaligt intrång stoppas. But han och hans myndigheter larmar återkommande om stora risker för invånarna under regelbundna anfall från luften. Ja, i helgen ska Ryssland hålla sitt så kallade presidentval där vallokalerna hålls öppna i tre dagars tid. Ja, de har inte poströstning där kanske? Nej, det har äh... De kanske måste visa legitimation också när de... Det är inte ja. möjligt. Jag har aldrig ja, men, röstade, då. Ja, men så, så kan... Och så kanske man röstade måste skriva på valsedlarna också. Tror ja, du det? Är de så jävla misstänksamma? Ja. Har de ingen valhemlighet? Nej, men det är bara för Vladimir Putin eh, inte... Då kan de ju inte hålla koll på, på folk på ja. det sättet och utsätta dem för politiska påtryckningar. Ja. Alltså. Nej, det är klart att Putin måste veta vad varje enskild medborgare mm. röstar på. Ja. Mm. Givetvis. Ja. Ja, vi rycker närmare tredje världskriget. Makaronerna har blivit skvatt galen och Polen är i USA för att få marschorder. Låt spelet börja. Popcorn fram och hjälm på. Jag vet inte. Det där var väl kanske inte. Nej, kanske det mest. Äh, nej. Den typen av utsvävningar. Äh, jag vet inte. Det är. Ja. Lite on. Eller liksom, Ja, det är klart man fattar varför folk gör så nu men jag tycker ändå att det... Tror man inte att vi inte fattar? I, i sammanhanget skulle man kunna säga att det, när man fäller en sån kommentar ser det ut som att man inte fattar någonting. Ja. ja. Det är liksom... Det är inte, när jag läser ja. något sånt här så blir det liksom... Ja. Mm. Okay. Uh -huh. Man fattar inte varför USA skickar pengar till Ukraina för att Ukraina ska bygga en 200 mil lång mur. Och just som de har problem med sin egen mur som de inte har några pengar till. Det är inte då så att det är så att det ser ut som underlivsporslinet pissar befolkningen på huvudet. Det är inte så alltså. Nej. Jo men jag tror att den amerikanska befolkningen fattar att det där är som Wikström säger här en smula optisk översignalering kan man ju Ja, men det är, en det är bättre kommentar. En smula. Ja, ett, Något litet En nypa sådär. liksom. Alltså. Ja, ja. Ja. ja, man ska inte ja. ja, vad händer om människorna är oförberedda på att samhället kollapsar egentligen? Ja, Inbördeskrig definieras dock som någonting annat än vad som beskrivs i den här artikeln och som mer kan kallas för det fria kriget alltså. Mm. Och ja, det, ja, det är inget inbördeskrig. Nej, då krävs det alltså liksom två då. stycken jämnbördiga parter då. Där, där man kan så att säga, genomföra strategiska överregion... Ja, strategisk planering över regional nivå, då så att säga, regional yta. Mm. Och, och, och det här är ju, liksom, det är ju lite gangster sådär, men då finns det ju någon som har sopat ihop de här... Men, men fria kriget är ju liksom alla mot alla då och då, då tar man första bästa mm. själv alltså. Ja, och därför är det ju också viktigt då att det måste finnas överstatliga organisationer som tillser att det här inte sprider sig från Tahiti och, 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 och nu är det ju en ö då, eller alltså, Haiti. Och eh, ja, och Haiti är det ja. Och eh, det här är ju liksom viktigt att man kommer till rätta med för det skapar ju ett enormt Lidande bland civilbefolkningen. Ja, Naturligtvis bland de som krigar också. Ja, dels det och sen dels det, är, det är spridningsrisken. Mm, och det här är alltså standardförfar. Det här är alltså vad Sykes-Picot-doktrinen handlar om. Det det är där. Sin, ja, det är den ja. i sin fulla potens. Det här är liksom, här mm, gäller det, det att, det att härska vill. genom söndring alltså. Mm. Ja och, ja, visst. Och Nu, nu kommer ju till en början då så stöds ju den här gangsterligan då naturligtvis av den djupa staten och regeringen är på, på flykten liksom och premiärministern har avgått och så vidare. Och eh, ja, den svenska befolkningen måste börja fundera på var alla nazister, miliser och, och, och sånt här då islamistiska extremister eller så, sunni mm. extremister kanske främst. Ja, vad, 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 har de eller kommer de att ha tagit vägen då, in, inom en snar framtid? Då. Alla ja. dessa våldsbyråkare. Ja. Och vad händer om människor inte vaknar upp? Om folk fortsätter att skriva sådana där kommentarer i tron om att de på något vis beskriver verkligheten. Vär, tredje världskriget, det har pågått hela tiden. Det var andra världskriget, upp, uppföljningen blev det kalla kriget och, och, och så har vi fram till nu då, i det här. Och det har liksom aldrig slutat. Första världskriget Nej. tog egentligen inte slut det heller. Det började Nej. där. Alltså. Det kan ja. man lugnt säga. Det, det, alltså det, det var krig innan första världskriget också. Men första ja. världskriget är definitivt Då fick man upp, det som man då skatt, på ja. nu, alltså. man skalade, det på nu. Man skalade upp det helt enkelt. Och, ah, visst? Ja, men första världskriget stod ju naturligtvis på någonting det också. Ja, Människor bränns levande och döda, kroppar ligger på gatorna. Nu har gängen tagit över Haiti och i värsta fall väntar ett inbördeskrig mellan gängen och då måste de slå ihop så många på varje sida först innan det kan bli ett inbördeskrig. Och den stat då som fortfarande existerar, vilket inte är mycket säger en haiti vilket inte kan göra staten till någon part i ett inbördeskrig. Sedan en dryg vecka råder undantagstillstånd i Haiti, givet då att det inte är så att staten är ganska oberörd, men det tror inte jag på, eller jag vet inte. Ja, det skedde i samband med premiärministern Ariel Henry temporärt lämnade landet för ett besök i Kenya. Syftet var att diskutera en multinationell säkerhetsstyrka med mandat från FNs säkerhetsråd. Insatsen är planerad att skickas till landet på grund av den försämrade situationen, men premiärministern hann aldrig komma till Tillbaka. Efter hans avresa ökade de kriminella gängen ytterligare trycket på regeringen och strandsatte Henry i Puerto Rico efter att flygplatsen i Haitis huvudstad Port-au-Prince angripits och oroligheterna stegrats. På måndag meddelade premiärministern officiellt sin omgång enligt Reuters och, och det här känns ju lite klapp-klappspel alltså. Människor bränns levande. Gängen i Haiti kontrollerar därför 80 av huvudstaden porto och Tungt beväpnade gängmedlemmar har belägrat flygplatsen, ham äh, hamnar, reger hamnar, regeringsbyggnader och fängelser. Vilket gjort att tusentals svångar flytt. Och, och det är väl ett rätt så standardbetonat förfarande i de här sammanhangen. Ska du nu skapa kaos eller öppna fängelser? Ja, eh, Ulrika Richards är chef för FN i Haiti, och beskriver eh, naturligtvis en svensk alltså, och ja. beskriver i en intervju med SVT från förra veckan hur gängen avfyrar sina vapen utan hänsyn till civila och att de har bränt människor levande. Ja. Eh, det är enormt grymma metoder, helt enkelt, säger hon till SVT. Och Jag tror den här typen av eh, publikationer kanske är ägn mer ägnade den svenska befolkningen och, och för att de ska få en känsla för att det där verkar inte så roligt. Nej. Mm. Och... Men då håller lite, vi har läst de om det i utländsk också. Kannibalism men... Ja. Gängen är inte bara elda upp Nej. Ja. Och på randen till inbördeskriget så. Alltså. Av drygt 11,7 miljoner invånare, 5,5 miljoner människor i landet, behov av akuta humanitära hjälpinsatser, alltså enligt FN. Och en av dem är över 3 miljoner barn. Alltså av dem är över 3 miljoner barn. Och det där med barn och Haiti, det är ju som sagt en fråga som kommer tillbaka. Eller kommer att komma tillbaka. Nej, nej, nej. Att få in humanitär hjälp är svårt. De värst drabbade områdena kontrolleras av gängen. Det säger Mats Lundahl, haiti och professor emeritus i utvecklingsekonomi på Handelshögskolan. Då, ja. Det var väl ingen bra me meritering ja. helt enkelt. Nej. Det har aldrig varit så illa hittills historia som nu, säger han. Eh, vad väntar? I värsta fall ett inbördeskrig mellan gängen och den stat som fortfarande existerar, vilket alltså inte är mycket. Eh, utan parlament, premiärminister, president och en poliskår på 9000 man och, och 1500 militärer i gängen, både starkare och fler. Siffror som nämnts i internationell media rör, rör sig om ungefär 30 000 gängkriminella. Va? Hur många hade vi? så? så... Petra Lund Det var ungefär samma siffra? Va? Ja, men det var ju samma siffra. Tänka sig! Ja, ja. ja, ja. tänka alltså. ja, tänk, sig. Alltså, ja. mm. Hur många fängelser fler miljoner? I Hur, bevan, många... Ja. Ja, visst. Hur många fängelseplatser? Skulle... Vi har ju 6000 nu. Hur många skulle vi behöva? 35, 35 000? Det var så, va? det var så, ja, det var så. Vissa ja, siffror var... bör det... alltså. ja, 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 ja. Om man bedömer att det finns mellan 200-300 fristående grupperingar i landet säger Mats Lundahl och alla de kommer känna enighet med varandra och försöka ja, gå och ta ja, stavarna. Ja, alltså ja. alltså. De går samman ja, och bara kramas. Mm, nu tar vi dem gubbar! Uh, uh, ja, alltså. uh. Högst upp i gänghierarkin står ledaren Jimmy Barbecue. Det är, därför, det är därför de är... är, är, alltså är det hand, kan, så vi kan det han ja, ja, är fan. Alltså. En, en 47-årig gangster som lyckas ena ett dussintal av de största gängen i Haiti. Eh, ja. Tillsammans går de under namnet G9. Ja. Det är ja, på hans order som premiärministern avsatt så våldet nu trappats upp. Och Det är med brutala metoder som järngreppet nu formas runt staden. Helst vill de hålla på med sina aktiviteter med knarksmuggling av Mariana från Jamaica, kokain från Colombia, vapensmuggling och utpressning av befolkningen, säger Lundahl. Då. Men, men vänta nu, om det inte finns någon sån där... Det finns ingen rättsordning, och det finns inga rättsvårdande myndigheter i funktion. Men mm. ja. ja, Då behöver man väl inte ens smuggla knarket? Nej, exakt. Vad det är, det är det för dumheter? Liksom? Ja. Och, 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 och in från Colombia. Ja. Blir, det, blir det stor efterfrågan på de produkterna? Liksom, jag vet inte. Konstigt kanske. Vapensmuggling och utpressning av befolkningen. Ja, jag vet inte om produktionen kanske blir lidande lite grann. Ifall det inte igen och samhället med jag. Ja, men mm. vad fan finns det kvar utpressat? Ja, vad finns det kvar att göra brott på och mot mm. om man har tagit bort hela samhällsstrukturen? Så är det ju. Då har vi det fria kriget, då finns det inga brott längre. Gör vad du vill. Ja. Gnäll är... det andra är ju likadant. Speciellt alla som älskar konkurrens, de ska bara hålla käften. Mm. Mm. Absolut så ja. Alla förespråkar för fria marknader, bara knip igen. Mm. Vi förstår inte orden i Nej Nej, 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 Det är så helvetes jävla dumt. Alltså. De plundrar, kidnappar och begär spektakulära lösensummor. Folk avrättas när de inte betalar, för då får de nämligen betalt. Jo. Ja, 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 vad som väntar härnäst är svårt att säga om, menar han. Möte mellan de karibiska staternas ledare, Kanadas premiärminister Lutt och USAs Utrikesminister Blinkis har nyligen hållits på Jamaica. Där har man kommit överens om att sätta upp ett övergångsråd med sju medlemmar som inom 24 timmar ska föreslå ett namn på vilka som ska ingå i rådet som ska ett första steg. Då. Det räcker inte, det mer behövs, menar Lundahl. Då. Och, och, ja, man måste få bort de här gängen. Två, man behöver få till en demokratiskt vald och ordnad regering och parlament och på längre sikt behövs ekonomisk och social utveckling. Man bara frågan, är han dum i huvudet eller hela huvudet bara? Hu, hu, Jaså, liksom. Ja, man, man ska säga så här att man, man ska inte ha så mycket stridande enheter eller folk som, som springer och skjuter varandra på gatorna. Det, det är nog riktigt. Det är nog mm. riktigt alltså. och, och, den demokra måste det vara demokratiskt val då? Det går inte med en diktatur för att lugna ner det här. Utan det ska vara liksom, alla ska lalla runt där och försöka ha det demokratiskt det första. Mm. Ja, det tror jag inte kan vara något prio. Och, och, ja. det, är, det är ju en lysande taktik. för Vi får utgå från att den, den befolkningen är hyft, hyfsat traumatiserad. Det kan man säga. Mm. Många människor där är hyfsat ja. traumatiserade. Ja. De kommer att säga ja till vad som helst som bara ah, det går prata, andas fred. Mm. Haiti behöver dessutom samarbeta med den internationella säkerhetsstyrkan som nu planeras att skickas till landet. Men Mats Lundahl är tveksam på om den någonsin kommer till stånd. Ja, man kan, han kanske tror att man ska låta det här bara ja, sprida sig lite. Mm. Jaha, om, om och när ett potentiellt nyval kan bli av är därför osäkert och frågan är om det räcker alltså. Ja, tyvärr är det svårt att förhandla med gängen och under så kaotiska förhållanden. Det är ingen lätt grej, det behövs internationell assistans. Jaha. Ja, då kanske det är det som ska prioriteras, att det ska vara en övergripande internation ett övergripande internationellt organ som ser till att det här inte börjar blomma och kan sprida sig till andra. Ja, vi ska ha så fan vad svårt det verkar vara för somliga alltså. Va? Ja, det är tråkigt. Ja. Ian de han översätter till Majdan 2.0, destabilisering och tillsättande av en marionett. You wait alltså. Och, och jag undrar om nästa president eh, då, kommer på idén att eh, kontrollera telekom. Eh, svaret finns ju för övrigt i artikeln. Eh, den största exporten är knark. vad tar det vägen eh, någonstans och eh, hur? Vill man kan man ju sätta stopp för det enkelt genom att slå en järnring runt ön. Och, och, men det finns ju diplomatpost förstås. Och Dominikanska republiken har väl en massa. Ja, har väl en amerikansk militärbas till och med. Och, och, ja, det, ja, det är inte långt till Guantanamo och det är positivt tycker han alltså. Mm. Ja, men lite så va. Jaha, Cornelia hade schamanmöte igår alltså. Mm. Och eh, jag tittade en på det där och jag tyckte det här var, det var jättebra alltså det som hände då, det som jag såg i alla fall. Och eh, det här med att eh, han uppfattade att man gjorde det där till en hit-piece på honom, det tyckte jag var riktigt bra. Alltså. Mm. För, för, och det var det väl i någon mån alltså? Ja. I någon mån är det, alltså de har ju rätt bägge två Det ja. Visst, är det är en slags hitpies, men samtidigt, är det är precis som Cornelia säger också, det där är ju makalös information till den svenska folket. Mm, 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 och det måste ju så vid, att mm, mm. vad ska man skriva annat? än en hitpeas. Ja, det... det går ju inte. Det blir för stort steg liksom. Ja, och jag menar för vår vara så var så det väl det mesigaste man kan liksom. ja. Den hade kunnat göras giftigare. Det är absolut det är så, men en jättebra insats. Ja, nu absolut. ska Cornelia ut på nya uppdrag på fredag. Spännande att se hur det går. Det, ja. Faktiskt. Okay. Ja. Och som sagt Biden är klar som Demokraternas presidentkandidat. Och Lindsey Graham, han är helt inne på att man ska ge pengar till Ukraina. Och ja. om inte annat så kan man ju låna ut pengarna. Jajamän, och för det är inga problem med återbetalningen för det finns det gott om grejer i marken. Mineraler och allt möjligt gott gott gott. inga tjuvar. Han är fan grym alltså. Ja, men eller hur? Men, men, jävla <laughs> gubbe. Och helt iskall. Man. Ja, ja. Helt seriös liksom. Ah, ja, visst. Alltså, ja, ja. Han, ser, han ser helt seriös Shit, jag hade fan inte kunnat hålla mig för gärna. Sug på den liksom. Ja, vad heter han den här Bill-Ivan eller vad han heter? Han med Baltic Star och, och... Ja, aj, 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 ro ro aj, aj, aj. och rosa... Ja, nu har hans båt Baltic Star börjat, börjat luta där. Alltså. Ah, jag tog lite till en in lite vatten på ena sidan. Länt så att den är rätt. Ja. Det är upprättad. Ja. Mm. ja. Ja, det är speciellt. Alltså. Ja, ja, visst, ja. Ja. ja, det, där, det är ju speciellt. Alltså. Jag undrar vad det sitter nog ihop med något in, smaskigt internationellt. Alltså. Inte alls som möjligt. Ja. Nej, faktiskt. Vi får se. Leif Ivan Karlsson heter han alltså. Och så kanske det var. Ja, det sånt där. Ja, det fick jag för mig nu. Plötsligt. Ja. Och eh, ja, Natos beteende i det här då, då, hur man har växt fram. Det är ja, mm. kalla kriget. beslutade aldrig. Man behöver en fiende. Måste för att militäralliansen ska kunna existera på ett politiskt trovärdigt sätt. Om modus och det... operandi är söndra genom härskning du ja. Eller härskning och sönder ja. ja det finns inte så mycket att be för i den delen. Nej, den jo, delen. nej. nej. Mm. tycker jag inte. Ja, faktiskt. faktiskt. Och och jag menar, eller, eller, vad ska man göra? Alltså, ryssland, hade jag Ryssland eller bott i Ryssland? Jag tyckte det var mycket mm. otrevligt att mm. Nato växte på det sättet. Jag, ja. jag kan nåt så stor, jag kan rysk historia. Jag, nej. Varför ska Putin bara sitta där och inte göra någonting? Det, det är så man. Jaha, och Ingves ansvarskänsla verkar ha packat väskan och tagit semester. Ja, jag stod han ena. Ja, Ja, Det väcker frågor om det inte syns några spår av självkritik hos Stefan Ingves efter decennier av räntetrolleri, skriver Martin Enlund. Jag vet inte, jag skriver bara så är han komplett idiot den här jävla Enlunden eller? Ja om han nu skriver om självkritik så kanske han skulle ta lite på sin egen produktion. Vad tror han på allvar att det går att fixa ekonomin med hjälp av den här styrräntan? Och, Mm. Det tror jag, han kan fråga Mervyn King om han är osäker, Om han mig tror han ju inte på. det alltså. Mervyn King kan han. Ja. ja. Nej, men, jag, jag, var... alltså, jag, jag hade aldrig hört talas alltså, om honom, ja. om han är ju valutastrateg och har varit på banker och grejer. Men mm. alltså, igen, det är en sån här så Tror han verkligen på det han skriver själv, då är det bara att beklaga honom. Ja? Ja, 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 ja. Och om man inte tror på det, då tyckte han nog inte det var så jävla roligt att skriva. Nej, men det. så alltså. Ja. Ja, och, och, och Trump svängde om TikTok där efter mötet med miljardärer. Det här handlar ju om att man ska lägga rabarber på delarna av jallarhornet som man inte har ännu kontroll över. Men då kan man ju så, så kan man inte heller säga. Nej. Men man, man, man kan säga så här att istället. Man har ju haft kontroll på det här från början. Annars kan man inte spela det. Liksom. Måste man. Nej, nej, nej. Det är inte så att de har haft några jämbördiga chanser när det här börjar bli publikt. Det är ungefär som mm. det med, först är det, är det liksom hemligt och sen hemligt. blir det militärt hemligt och sen blir det, mm. eh, det hemligheter och, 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 och så sen blir det kanske allmänt då. Det är lite grann samma sak. När det har kommit så här långt så vi ska sitta med folkbildningen då som mm. tack för våran tidigare, tidigvarande intellektuella lättja att inte bibringa den kunskapen till våra medmänniskor i befolkningen. Så får vi ju göra det nu. lite Man, mer. sidan var ingen in. som bibringar den kunskapen till mig så jag kunde vi tar det. Nej, men det var ingen som hindrade mm. dig från att dag ett börja engagera dig. Ja. Nej, det är sant. Jag äh. engagerar mig fast i fel sak. <laughs> ja. ja, precis. Ja. Ja, men det är så man lär Mm. Ja. Faktiskt. Ja. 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 Och fil och fil, Fan ska. har du ja ja, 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 ja. Det, här har, det, det har varit livets upplevelse skulle man kunna säga. Det, det, får man jo, säga. Alltså, det var bra ända fram till att börja med det här. Då blir det ännu bättre. Ja, Så man. LGM 30 man Det är en ja, missil alltså. Och mm. den är konstruerad av bland annat Boeing. Och Boeing är ett eh, företag som det finns en massa svenska konstiga fingrar i överallt. Ja, och den här ja, man, det är, ja, alltså har alltså varit en ryggrad i det kalla kriget. Och, och den är fortfarande igång, alltså. det är en jävla apparat som alltså, ja, väger som en stridsvagn ungefär. Alltså. Ja, och, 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 och rör, ja, va? Ja, det är några ton. Ja, några tiotal ton, femton ton ungefär. Den senaste tre, tredje upplagan av dem då. Och sen fanns det då, och, och, ja, det här med Minitman. Det var ju också en slags milis, eller en soldat alltså. Fanns ingen reguljär soldat, utan en milis. milis, milis alltså. Så, under amerikanska frihetskriget. Och man har nu i USA då börjat mynta ett uttryck då där. De här var ju liksom lätt beväpnade de sprang inte runt och släpade på kanoner och skit. Alltså, sådär, utan det var ju, så, rörligheten var ju en sån grej då som var viktig och de dök upp fort då. Och, och, ja, engelsmännen ju gärna runt på sina tunga vapensystem och det var ju en fördel att inte behöva göra det då i, i skog, skog och mark och sådär. Oh. Så, så det, det var ju praktiskt då och amerikanska frihetskriget hade ju en supporter i den svenska kungen Gustav III Och allt det här går ju att väva samman. Jag hittar till och med en av de baser som den här Minitman var ja, just det. Ja. Sta, äh, placerad ja, svenskan, på. svensk ja, ja. ja. ja, ja, ja. Hans Svet... föräldrar kom från Sverige. Ja, visst, alltså, och sen hamnar de i Chicago. Det är också gamla svenskbygder med <laughs> gangsters och sådana där grejer. Alltså. Ja, alltså, Chicago var ju alltså den stad i världen med mest svenskar mm, mm, ett tag. Mm, uh, mm. Utöver Stockholm då. Stockholm mm. var etta. Ja. Chicago nummer två man antal svensk mm. Och så. Boeing, Obama och visselblåsare här alltså. Det är ju någonting konstigt. Ja, ja. Alltså den här visselblåsaren, han var ju på Boeing. I mm, han, han så... två år. Han och dog häromdagen då. Snugga, han dog häromdagen snugga. ja. Med snugga. ett självmordsbrev inte så. Här. Ja, precis. Och alltså. hans eh, mm, eh, mm, vad mm. Heter det? advokater är inte riktigt övertygade om det där. Ja, ja. Ja. Och, och de här... Ja, Missilerna, kalla kriget och så vidare. Det, det är ju liksom samma tema ändå alltså. Hela tiden och, och hur man än vrider och vänder på allting så nog fan finns det svenska avtryck i det där alltså. Det är Det är otroligt konstigt att de här jävla avtrycken alltid hamnar så högt upp alltså. Mm. Verkligen. Så att så att på det är sällan cell man behöver mm. du får hitta den skrapa mm. Ja, Och Kubal håller återigen på att utvecklas till en het potatis för regeringen. Vi, vi pratar om aluminiumtillverkning, då, eller, ja, smältverket Kubal då i Sundsvall. Och Ebba Busch vill då eh, sätta stopp för ryskt aluminium. Jag undrar vad det blir av det där alltså. Mm. Oh. De analyserar situationen nu, mm. regeringen. Ja. Ja. Det är troligt det åren gör. Jag tror att de väntar på att bli tillsagda mm. hur de ska Och just som då, ja, det, det går riktigt jävla dåligt då för SCAs förtroende det här med skogsvården och, och mm. Mm, det går åt riktigt och det är jävla turbulent sådär men det har inte nått tidningarna riktigt än alltså. Det kommer då. Det kommer. Vad händer då? Jo då, då blir det en ny skogsilska mot Ikea. Alla ser vad som pågår alltså. Ja, och, och i en ny fransk dokumentär får nu Ikea eh, kritik för sitt skogsbruk. Och, och Campra, det är väl ändå på något vis ett namn som har med Ikea att göra så vitt jag känner till. Och, och, och koppla ihop det med nazism är väl inte så jättekomplicerat. Och inte att koppla ihop det med Investor heller tror jag. Nej, nej. Så. Det, det är inte ens svårt att koppla ihop det med padelhallar. Nej <laughs> Och sen har jag såg, jag kollade aldrig på den men det ligger nu på Youtube, kom upp för några år sedan, en en, en, och, en och en halv timme lång film om Ikea och deras framfart här i världen. Mm. Mm. Man kan väl säga att Sverigebilden håller på att förändras. Ja. Ikea kommer inte att bli populärt. Ja. Och sen det ju också, det har vi varit inne på förut också, med ett sån stort företag, så de har ju hyfsade logistikkedja. Man ja. kan skicka annat än platta saker i plattan. Där. Det skulle man kunna säga. Ja. Det skulle ja. man kunna säga i alla fall. Ja, mm. visst det kan man absolut. Ja. Ja, Ove Norberg om baggböleri och Dickson. Mm. Ja, baggböleri, då var det ja, man stadskog. Ja, Dickson ja. googla. Dickson ja. Det blev vi så här, ja det fortfarande tre, Jag har kört mycket för, eller jag har kört. När jag jobbat i sjöss då. Vi och körde, de var på båtar vi körde grejer för Dix. Både trä och metall. Mm, Göteborgsföretag. Ja. Mm. Mm. Vi gick Göteborg, Judballa, England, mm. kontinenten. Stål Det har alltid luktat illa om det där. Den ja. där familjen, alltid. Mm. ja. Ja, viktigt att påpeka är att vi delar oron för världens skogar, och, men vi håller inte med om anklagelsen om att vi spär på illegal verksamhet inom skogsnäringen. Men bankverksamhet är inte heller illegal verksamhet. Men det är inte det för att den är säga, moraliskt bra eller god för det. Nej. Uh, nej. Bara för att något är lagligt så behöver det inte. Och det här säger alltså Ulf, Johan, så Ulf Johansson, rådchef Inter-Ikea Group alltså. Och, och jag vet inte vad vi, vi ska säga egentligen i, i, i den meningen. Alltså, det ju, allt det här kommer ju kapp Sverige nu. Mm. Det är ju liksom... man, man får väl säga som vanligt. Tror de på det de säger här nu så bara beklart. Ja. Men jag är helt säker på att de gör det. Riksba de vet nog ja. att det är skit på gång. Riksbanken skapar ett register över svenskarnas skulder. Tror du bankerna vill det? Nej, Nej. det tror jag inte. Nej. Men jag tror, jag tror inte folket vill det heller, men det är för att de inte fattar tillräckligt. För det. Ja. det är ingen dålig idé. Det där kan man börja på något trevligt. Ja, mm. jag menar hur ska, hur ska samhället säga att det är till för alla? Och, om skulderna sitter i enskilda banker som folk har kvar. De andra skulderna till staten de försvinner ju efter fem år. Hur, hur, hur ska det gå till? Jag menar ett samhälle för alla med en montärmekanisk grund som gör allt färre allt rikare över tid för att allt fler blir allt fattigare. Men för fan dumt ska något vara bli. Ja. Jag vet jo inte vad att jo men de har ju kanske sparat. Dom. Nu är det så här att det finns inga pengar i dagens läge. Ja, någon kanske halv procent eller sådär. Som inte är, är bankernas, bankernas, bankernas enskilt kontrollerade räntebelastade Det Är svårt det här på något vis? Det är svårt för många, den uppfattningen har jag. Och jag ja, jag, jag förstår inte varför det är det, men ja. uppenbarligen så verkar det vara Jag tror att den svårigheten sitter mest i deras känslogrundande och värderingar. Eller ja, <laughs> rättare sagt, deras eget självförakt, deras egen ja, upplevda otillräcklighet i självkänslan. Alltså. Ja. Ja, jag tror att det är mera så. Vad är man värd utan den här yttre bekräftelsen? Mm. Ja, ingenting alltså. Nej, Vad var en tråkig historia. Mm. Ja, Mycket tråkig historia om ja. det är så man ser så här. Ja. Mm. Och, och Riksbanken vill alltså se ett register över svenskarnas skulder och tillgångar. Ja, det kan väl vara en bra grej? Ja, ja, absolut. Hur kommer det sig att man inte redan har det ens? Om man, om man ska man göra, göra en ekonomisk bedömning av någonting? Alltså, man kan ju mm. undra så här. Hur, hur kommer det sig att inte just Riksbanken, som ska styra ekonomin då, så här? Vet, alltså, alltså, vet vad hur, vet. Ja, men de vet inte hur vägen går när de ska styra så här. De vet nej. inte om den går dit, dit, dit eller dit. Och sen de har den, ingen den, aning. Det är ja, dessutom mm, inte och, och dessutom säger eh, schaman då att ha, ha, <laughs> han är ju schaman. <laughs> han är liksom. en estradör. Jag är förtroendebranschen säger han. Oh, visst. Jaha. Och hans efterträdare säger att de här våra prognoser kan inte kan se... det är ett stort problem om man gör det. <laughs> ja, och vi förstår inte riktigt det här begreppet inflation, vad det nej, egentligen nej, är slängda nu för en gång också. Aj, det är ingen som tycker Aj, ja. liksom att det här, vad bygger det där förtroendet på? Det bygger ju på att folk inte förstår hur det egentligen fungerar. Mm. Mm. Det, det verkar jättebra alltså. Ja, och det blir bara bättre alltså. Vinden susar och det lät som en röst ja, som sa djupt omoraliskt eller kanske svenskt. Ja. Ja, majoriteten säger ja till Nato men många vill inte bidra. Eh, ja, 60 procent av svenskarna anser att det är rätt att gå med i Nato och, och det visar en färsk undersökning från GP Novus. Eh, men det är bara tre, 43 procent som är positivt inställda till att svenska soldater eh, kan behöva delta i Nato-relaterade insatser utomlands medan 34 procent tycker att det är rent av är dåligt. Ja, kvinnor och unga tillhör de grupper som är mest negativt inställda till att svenskar deltar i nato jo, vid, Westberg, vi Westerberg vid Försvarshögskolan säger till GT att det är orimligt att en så stor andel är positivt inställd till Sveriges NATO-medlemskap. och samtidigt tycker att man inte ska bidra i insatsen. Det är djupt omoraliskt, säger han. Ja, ja men det är väl svenskt? Vad du jag... idioten liksom? Ja, ja visst, fine alltså. Jag inte mot... men jag säga, det, det, det är ju mänskligt i allmänhet men det är svenskt i synnerhet. Alltså, det finns ja. något kollektivt. Alla vill ha av det men väldigt få vill ge till det. Ja. Och Ja men då funkar det. Alla ska ta av det och ingen ska ge. Mm. Det, igen, det är egentligen det är att resonemang. Ja. Ja. Faktiskt alltså. Mm. Och, och Sen kom det upp en sån här båt, då då, en, en tysk båt, alltså. ja, uh -huh. Ships of the World, alltså, det är en Lutyens-klass och den har, har namnet Rommel. Och, och det är lite speciellt för både Lutgens och Ramel var, alltså mm. och, och var ju armémänniska då, pansar. Och de där var ju mm. inga, stora, de, de var, de var inga stora nazister om man uttrycker sig lite hovsamt. De var militärer äh, äh, Och de var för jävla duktiga på, på sin militära verksamhet. Så, mm. ja. Men, men det här med, med nazisteriet var inte riktigt deras grej, alltså, ja, inte alls deras grej. De var så mot som man undrar hur fan... Ja, det måste ha varit jävligt tunt på, på befälssidan alltså. Jo, men, ja, ja, ja. De, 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 de där var ju liksom jättepå. Alltså, och, och då dyker Lech upp också. Och, och det kan man, kan man väl säga... Ja, Han började jobba på Pepsi sen när han fick sparken som president. Och, Ja, konstiga mm. grejer. Nu, kom, nu kommer diskbänken in också. Mm. Det kan man säga. Skickar de in Lech så vet jag i alla fall några på läker som tycker att det här var det, bland det dummaste de hade sett. Liksom. Ja, så de var med och låg bakom den här verksamheten mm. Solidaritet och, och, och när, när man välter det här. <laughs> och och det, det som blev fallet för Warszawapakten. Men de av pamfletterna man hade då, eller och som de numera heter, då, de trycktes i mm. Sverige. Och, och en madam som var med där i den här solidaritetsrörelsen, hon var ju ja, en tongivande donna där. Hon fick fly flyt i, hon, hon flydde sen också, när Lech Wałęsa blev president. Då var det färdig, ja. Då var det färdighaft färdig färdig ja, precis. Mm. ja. Ja, Hela som... ja, nej, han fick ju som sagt vår jobb på, ja. på Pepsi, vad fan finns det mer att säga? Det är bara märkligt han inte fick på Coca-Cola. Ja, och då kommer det en Polare, Pol här och skriver att hela solidaritetsrörelsen i Polen var arrangerad och styrd av Rothschild. Ja. Och Walesa då deras man, Jaruzelski och Rothschild träffades innan strejken startade 1908. Mm, ja man, man kan det, väl... Det kanske de gjorde. Form, det kan, ja, de, nej, det, kan inte heller, det finns det. ju ändå de som föredrar att verkar utan att synas. Ja, ja precis alltså. Ja. Det kan man ju säga. Och det verkar mm. inte vara Rotschill. Det är ju världens mest kända hemliga familj. Ja men lite så. Va? Och de kontrollerar ja. konstigt nog inte och. Mm. ja Sist och så, de hade mm. något att säga till om du var det brev, du. Ja och som sagt Ericsson Response där, det är ju kalanka och sen är det färdighaftat alltså. och sen är hela gänget inne alltså. Mm. Och jag, jag, sk jag skrev då i, eh, om det var i förrgår då kanske, eh, så här då att eh, ja, det här kommer alltså handla om försvunna barn och Clinton Global Initiative. och Det visade sig då helt eh, riktigt komma dit här alltså. Helt ja, in. det kommer ju då. Det är ja. där var det går och det kommer då. Ja. Så, så det är... Ja. Mm. Och ja, är det verkligen skitsmart att låta enskilda vinstmaximeringsintressen styra vitala funktioner för samhälle eh, Ja, ja. Och, och, och då kräver man då från, från Saabs sida att nu ska ni jävla köpa mer, mera Gripen. Mm. Annars lägger vi ner hela Linköping. Ja, och, och ja. Vad ska man, det låter fan så? som utpressning. Ja, men lite grann alltså. Ja, ja. så lite. Det låter rena nu Ja. Det. ja. Och Samtidigt sitter halva befolkningen med saab och dräglar över kursen och, och kanske till och med samma halva som inte är så sugna på att dra ut i fält själva. Ja. Så skulle det kunna vara. <laughs> ja. Men så heter han Norberg också, Ove. Oh. Ja, ja, ja. ja det, det, det är ju liksom... Det är så dråpligt så att det liknar ju för fan ingenting alltså. Oh. Det, måste jag det är ett skådespel ja. som vi har redan konstaterat det är helt ja. makalöst. Jag har aldrig upplevt något sådant. Och som sagt, Ukrainas väpnade styrkor diskuterar störtandet av Zelenskyj. Si, vis, pasem, parabellum. Ja, det kan man ju säga då. Alltså. Vill ni ha fred, rusta för krig alltså. Mm. Och ja, det är ju liksom speciellt värre. N när man börjar prata i de reguljära sammanhangen om att... Ja, byta och regering. Ja, och då, ja, och då, ja jag vet inte. Men det kanske är så att det måste vara så. Och sen, sen måste de reguljära enheterna ha internationell andes, a, assistans. Stanna, ja, det, ja. Ja, det verkar ju inte vara en politisk... Det går ju inte med... med, med, med ja. SBU eller den ukrainska polisen eller åklagarenbetet äh, äh, Men äh. Har, har de fått rensat ur massor av gubbar nu liksom? så Visst, nu kanske det kanske är läge för den militära äh, ja. reglera och kliva in. Och precis som du säger, så begära internationell mm. assistans också. Mm. Ja, man, man, men man vet ju inte riktigt alltså. Fler mm. godståg från Kina? Ja. Ja, och järnvägen går över Ryssland. Ja. Ja, jävla ojitjer, fan vad Ja, ja, ja. Förstörar så sportvägar Ja, nej, jag vet inte faktiskt. Och eh, vapnet behövs som mot Putins glidbomber. Jag sa ju det, det skulle... Ja. Våra mm. ja, dumbomberna kallar de dem för alltså. Mm. Ja, Och det, det blir alltså en svårt, perfekt, de perfekt, uppgift för JAS Gripen alltså. Ja. Mm. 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 Det blir bra. Ja, men jag tror det faktiskt. Det kan bli jätteroligt. Ja. Fan, ja. Det mm. Och som sagt, <hör> folkets fi fiende är Facebook alltså enligt Donald Trump. Och det kan man väl nästan se som ett halvt löfte om att det ska för... Ja förverkas höll jag på att säga, men det ska förstatligas. Förverkligas Ja, så kanske man ska säga. Ja. Och Trump kommer Ingen enligt Orbán Och inte ge Ukraina ett öre. Nej, mm. faktiskt alltså. Ja. Och nu blir det NATO-bråk. Man vet inte vem som ska bli generalsekreterare. Det kanske Kristersson kan bli om hon odlar lite mustasch. You never know, you never know. Han har ju längden inne. Ja. <laughs> ja. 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 Ja, och som sagt, om Joe Biden inte är Commander in Chief, vad är då Ulf Kristersson ställer man för fråga? Men, men att han inte är Commander in Chief, det är ganska säkert eftersom man gjorde. Man fick ett valfusk. Det var en insurrection. Man fick bevisningen på den här insurrection historien från den djupa statens sida och, och de inblandade parterna den 6 januari 2021. Och då kliver mm. militären hel i då så att säga. Så. Och, och då, är, är ju då, då är det liksom inte möjligt att Joe Biden är commandor i chief då liksom. Nej, då är det någon annan som är det. Och vem fan kan det möjligen vara som, ja och sådär Och det här är liksom planlagt i, ja, sen länge alltså. Sannet håll tillbaks. Ja, men så alltså. Mm. Faktiskt. <kling> ja, jag vet inte. Eh, ja. Boris en... <här> Johnson har ju varit i Venezuela. Ja, med röd väska också. Ja, och grön slips. Ja. <här> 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 ja. ja. Och då kommer jag att tänka på, men det var inte Boris, men, men fan var det? Men det var ju England, det var ju någon regerings med en perm och så gick hon bakom en bil och så när hon kom fram på andra sidan så hade pärmen bytt färg. Ja just det. det ja, ja. <laughs> Massa sådana här skumma jävla grejer. Ja. Mm. Vi får väl se. Ja. Mm. Ja man vet ju inte riktigt alltså. Nej men jag tror, jag vet ju inte om Boris vet hur man spelar för att vinna men jag misstänker att Nej, mm. nej det vet inte jag heller om man vet. Mm. Ja. Mm. Som sagt, och med det så att säga så kan väl vi säga att eh, vi har gått varvet runt. faktiskt. Mm. Det har vi gjort och eh, ja, fantastiskt helt enkelt. Oh, det är fantastiskt. Rätt så händelserikt alltså. Mm. Det är ju inte helt omöjligt mm. att det har hänt något mer nej, nej, på fredag. Men det... på fredag är det nog högst troligt att få sitta själv. Jag kan behöva jobba lite. På det. ja, sådär ja. Jag får ja, överleva ändå. Du ja. ja, du, du, du brukar klara jag ganska bra faktiskt. Ja, ja. <laughs> kära vänner. En eh, riktigt trevlig pig lördag eftermiddag Absolut. och kväll Absolut. önskar vi er. Och sen så hörs vi som sagt senast på fredag. Trevlig kväll ja. Hej, hej. hej. All uh right.